Hej, mitt namn är Pontus Gustafsson och du ska vara hjärtligt välkommen till ännu ett avsnitt av Gatuslang. Denna gången ett så kallat bonusavsnitt där jag och en gäst listar 10 låtar inom svensk hiphop, inom en viss genre, inom en viss stil, vad det nu kan vara. Och denna gången har vi kommit till ett avsnitt som vi har kommit att kalla Svenska rappbrudar. Men innan vi dyker in i avsnittet vill jag påminna er alla om att Gatuslang finns på Instagram, Twitter och Facebook, och där heter jag Gatuslang, så följ mig gärna där. Och är det så att ni gillar de här Gatuslang-avsnitten som jag sänder ut, så får ni jättegärna dela dem vidare på sociala medier så att Gatuslang kan växa och bli större och fortsätta även i framtiden. Men det här är i alla fall ett riktigt härligt och peppigt Gatuslang-avsnitt där Bonbon gästar, och ni kommer ju få höra mer om vem hon är i detta Gatuslang-avsnitt. Så jag tycker att vi kickar igång det här Gatuslang-bonusavsnitt nummer 26 här och nu med Svenska rappbrudar. Trevlig lyssning! Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Hej, tack som fan. Fett att du är här och supertrevligt, och du är lite nervös precis som jag. Ja, det är klart man är det. Världens fetaste podd, och sen får man plötsligt vara med, och då var det klart man blir skraj. Alltså. Supertrevligt att du är en sån Gatuslang-lyssnare och fan och har varit länge, vet jag. Ja. Jag kommer ihåg en gång vi var och fikade för... Ja, det var ett bra gäng år sedan. Mm. Där är det en musikaffär också. Där borta i Skanstull typ. Då hade du inte börjat rappa så mycket eller så seriöst i alla fall. Nej. Utan du höll på att blogga det här. Alltså jag rappade som fan, men det var ingen som visste det. Typ. Nej, men jag hade en blogg då. Det var liksom min main thing. Ja, exakt. Och vi ska ju såklart presentera det här. Det kanske inte alla som känner igen din röst i detta Gatuslang bonusavsnitt. Yes. Vem är det som sitter framför mig? Det är Bonbon, bitches. Also known as Katti T-stad. Men jag rappar och lever life bara. Ja, du levde de sista 2,5 månaderna av 80-talet då. Precis, 89. Och är från Dalarna från början? Jajamän. Var då någonstans? En liten, liten håla som heter Insjön. Som man åker förbi när man ska till Sälen. Man åker bara förbi. Man kanske stannar. De har så här Delicato Outlet. Så en del stannar där och käkar chokladbollar. Nice. Där är jag. Det är, ja, veganskt och bra med Delicato bollar. Ja, det är det till och med. Oh, wow, nu fick jag poäng kanske. Eller hur? Eller du. Men hur kom man i kontakt med hiphop där då? Alltså jag har tänkt på det. Jag tror att det första som var liksom hiphop som vi verkligen lyssnade på så här rasten i skolan, det var ju typ Boom Funk MCs. Det var typ den första, för det var en hit. Så den fanns på radio, och man lyssnade ju på radio. Liksom. Freestyler då? Freestyler, precis. Och sen så typ den gången jag kände att jag typ verkligen så här mötte hiphop första gången, det var ju typ när 8 Mile kom ut, och jag bara, vad fan är det här som jag har missat i livet? Såg du den på bio till och med? Jag gick med en kille som jag var kär i, och han var så här coolast i klassen typ. Och så var jag så himla glad efteråt för att jag hade så här råkat ha på mig en hoodie av slump. När vi gick ut därifrån efteråt, båda vi drog upp våra hoodies, så här gick ut, vaggade ut, tuffa. Helt nya. Var det någon kreddig hoodie också, eller bara att det var en hoodie? Nej, det var ju säkert någon väldigt okreddig hoodie. Jag hade inte så mycket de här coola som alla andra hade. Champion och sådär. Nej, för då borde du ha varit typ 13-12 bast. Någonting. Mm. Den kom 2002, va? Ja, var det så länge sedan? Shit.
Ja, hur gammal var jag då? Så det är alltså, 17 år sedan när jag var där sen den kom. Oh my god, ja. Så tiden rullar på. Hur, så att säga, är det i din passion till hiphop? Så här, vad är det som du brinner för mest när det kommer till hiphopkulturen eller hiphopmusik? Vad... Shit, jag tror att det är... För det första är det liksom bara uttrycket. Typ. Jag har hållit på med musik hela mitt liv. Jag kommer från en så här musikfamilj. Så alla håller på med musik i stort sett i min familj. Och jag är yngst. Så jag har alltid haft musik runt mig. Men det var inte förrän ja, men typ därefter 8 Mile som jag började lyssna på hiphop. Och sen så flyttade jag hemifrån när jag skulle börja gymnasiet. Och flyttade till Uppsala. Och då började jag verkligen lyssna och typ började ja, men röra mig i så här hiphop-kretsar på olika vis. Sen när jag förstod att, man, att jag kunde rappa själv, då var det väl alltså det är typ kraften. Det är så hela uttrycket och nu, då var det det som fångade mig. Att det var så jävla så här, hårt och man fick vara så jävla cool och skrytig. Liksom. Men sen har det bara blivit, alltså jag tror bara hela så här DIY-grejen också, crew-grejen, vi, alltså allt det där, bara göra... feta grejer tillsammans och leka typ. Vad hade du för vad ska man säga husgudar när det kommer till rap? Vilka var liksom högst upp på pedestalen som du skulle säga har varit dina viktigaste din viktigaste inspiration när det kommer till rap? Shit, då var det nog alltså precis i början så var det jag lyssnade jättemycket på Loop Troop och sen så jag lyssnade på Afasi också. Och Organismen var från Uppsala. Så då tyckte då var det fett. Liksom, hela. Man lyssnar ju på det som ens polare lyssnade på då. För jag kommer inte från... Jag kommer liksom från skogen. Så det var inte så många... Alltså, det var inte som att jag hade en brorsa som lyssnade på hiphop eller sådär. Så jag fick hitta allting själv. Men du var ganska själv då? Ja, i början. Men sen... Ja, men det var när jag flyttade till Uppsala. Sen mina, började jag hålla på med andra grejer. Så, alltså jag lyssnade bara på hiphop och typ så här, målade och skatade och sådär. Men det var inte förrän så här, sista året i gymnasiet som jag kom på att, att jag, fan, jag borde rappa själv. För jag har alltid så här, spelat i band och så här, skriver låtar. Och så. Mm, för du har rappat ungefär 10 år. Ja, check. Ja. Jag har räknat ner på det. Jag hörde en gång när du sa så här. Om man ska vara med i gatuslang måste man ha rappat i 10 år. Man bara, okej, det är dags. Det är dags snart alltså. Ja, men du får börja med ett bonusavsnitt ja, här. Jag är helt så enkelt. Himla glad att jag får vara med. Så jag skryter till alla mina polare. Så de vet jag. Grymt. Ja, men då blir det många lyssnare på det här då. Ja. Och det vi ska göra idag är ju någonting väldigt spännande och kul, tycker jag. Och alla... svårt. Svårt och också, jag tror att det kan vara... Det finns en viss problematik i det här avsnittet också. Mm. I den listan vi ska göra. Vad är det för lista vi ska göra? Vi ska göra topp 10 bästa kvinnliga svenska rap-låtarna. Exakt. Shit. Så att, ja, det är en utmaning. Alltså, det finns ju några 100 låtar att välja mellan. Mm. Men vi har lyckats i alla fall. Mm. Någon form av lista har vi fått ihop då. Ja. Och jag kan ju bara presentera för er som är gatuslang-lyssnare och kanske inte lyssnar vanligtvis så har jag ju bonusavsnitt här i gatuslang där jag gör olika listor. Och jag har ju märkt att det är ganska få kvinnor med på de här listorna. Och det är just därför som jag har valt att lyfta kvinnor i ett specifikt avsnitt. Och man önskar väl att man slapp göra det. Mm. Eller hur känner du eller tänker du kring det? Både och alltså. Det är klart att det hade varit fett om man tyckte att det fanns låtar som platsade andra listor. Liksom. Och det tror jag att det gör också. Men det blir så... Ja, det är svårt. Det finns inte... lika mycket att välja på faktiskt. Det gör inte det. Det finns många, många bra, men det finns också många, många, många bra snubbar. Ja, man tyvärr måste man, eller tyvärr, alltså, verkligheten är ju så att det finns ju mer rap och mer hiphop av män. Och det, där av den anledningen är det ju också bättre hiphop och bättre rap totalt från den manliga könet. Det blir ju så, tyvärr. Det är svårt, men det är skitfett att vi gör det här avsnittet. Och bara få så här, välja guldet liksom, ja, av kvinnorna. Liksom. Förhoppningsvis blir det här ett empower-avsnitt. Och att folk upptäcker nya brudar som de kanske inte har hört innan. Ja. Eller bara, shit, den där hade jag glömt, den här klassiken. Eller vad det nu kan vara. Verkligen, jag kände typ det själv när jag började. Så här, fan, vilka har vi nu då? Vad ska vi ha i listan? Att det var så här, shit, jag har glömt bort att de här fanns och finns. Jag blev asglad. Jag lyssnade på så himla mycket... nya nu, som jag liksom har glömt bort att de fanns till. Men om man skulle prata kön här då, kopplat till din lista, hur många av de här 10 låtarna som du har valt ut skulle hamna på
en topp 10-lista svenska hiphop-låtar oavsett kön. Oj, gud vad svårt. Två kanske. Två. Så 80% män och 20% kvinnor. Säkert. Ungefär på din topp 10. Tyvärr alltså. Ja. Om jag ska vara helt ärlig liksom. Ja, jag hade nog haft 100% män på min topp 10-lista. Så att, tyvärr är det ju så. Det är den alltså. Men alla har ju olika smak. Ni lyssnare som lyssnar på det här, ni ska ju veta att det är ju verkligen subjektivt. Alltså jag är ju en 33-årig man från Göteborg. Så jag gillar ju Göteborg. Jag är väldigt MC-nördig, så jag gillar ju rap. Och du har ju lite annan approach. Verkligen. Vilket är superkul. För du är ju betydligt mer nersyltad och har mer kärlek till den moderna scenen. Ja, verkligen. Våra listor kommer nog skilja sig mycket, tror jag. Men jag har en liten present till dig här, i alla fall. Va? Du har fått lite presenter här innan, men jag har några till. Men jag tänkte, vi måste ju ändå nämna några internationella rappare av kvinnligt kön, tänker jag. Ja. Vad har du för favoriter där? Oj, shit. Cody Shane, 070 Shake. Shit, det finns så många. Alltså, det sen är det ju såklart typ Lauryn Hill, alla de här legender. Det finns så många, alltså. Ja, för de är ju högst upp på min. Alltså, jag eftersöker ju mer den liksom hardcore-stylen. Det är dels Lauryn Hill som kan göra alla styles. Hon men är också gud, alltså. Men också så här Lady of Rage, Rod Digga. Rod Digga, alltså med det. Den här, det är några av liksom mina favoriter som jag växte upp med. Champ, MC, alltså det finns ju. Fan, jag har mycket att lyssna in mig på, känner jag nu. Du måste skicka mig en lista typ. Men vi ska se om du känner till de här två skivorna som du ska få i present av mig. Shit, det kommer jag inte göra det nu. Nej, du kanske inte har lyssnat så mycket på dem, vi får se. Supernova. Vad är det liksom? Vänta, är det här? Det är Lisa Lefta. Ja, exakt. Lisa Lefta Lopez soloplatta. Men gud, varför har jag inte hört att hon har en soloplatta? Kolla på mig som inte har gjort någon research. Och Lil' Kim såklart. Mm, Lil' Kims debutplatta Hardcore har du där på CD också. Uff, alltså Pontus. Klassiska... klassisk 96-platta, så att då har du 7 bast där då. Eller shit. Och kolla, den är också rosa. Jävlar vad fin. Fan vad coolt. Alltså, nu vill jag bara lyssna på det här. Liksom. Det där var ju mina internationellt första plattor, tror jag. Lil' Kim Hardcore och Foxy Browns debutplatta. Jag lyssnar på oerhört mycket. Men menar du att jag ska få dem här av dig? Ja, en det är riktig klart. Present. En riktig present. Driver du? Det här är skitfett. Jag sa ju till dig också innan vi började att jag precis har fått min pappas gamla liksom, musikanläggning. Och att jag har så här alla olika typer av skivspelare och kassettband och så. Fan vad fett! Så alltså, du har en CD-spelare? Ja, jag har en CD-spelare. Nice, det är inte bara SoundCloud som gäller. Nej, alltså. Nu jävlar. Men nu ska vi, jag tänkte, vi har ju hur mycket som helst att prata om idag och massa att lyssna på. Jag har inte tid, jag måste gå och lyssna på det här. Ja, så jag tänker vi ska kicka igång det här. Vi kör. Tack som fan för bonus. Presenten. Alltså. Wow. Ja, och premisserna för den här listan då är ju att det ska vara kvinnor. Mm. Det ska vara adresserat, alltså kvinnan. Det ska vara den personens låt. Mm, det ska inte vara en gästvers. Nej, det ska inte vara till exempel Cleo i Hårt mot hårt på Loop Troop. Det är ju en kanonfet vers, men det är ju Loop Troops låt, så att säga. Precis. Så att det måste vara helt enkelt hennes låt. Ja, hennes låt helt enkelt. Mm. Det är väl det som är premissen, och det är de 10 bästa låtarna. Och så det är inte verserna. Det är en svensk tjej. Ja, precis. Så att jag tänker att vi kör klassiska sten, sax och påse. Vem som börjar här? Shit. Är du med? Ah, okej. 1, 2, 3. Sax båda gångerna först, eller båda två. Och sen tog du sten mot sax. Vem börjar? Jag börjar. Bonbon börjar. Ska vi lyssna direkt eller så snackar vi efteråt? Ah. Let's do här kommer den alltså. Megalomani-bruden med Bonbon här. Alltså med plats nummer 10. Du kan hälsa dina boys att vi är dom då. Skyll på folk och du kan gömma dig bakom då. Men jag har sett det är inte svårt att se från långt håll. Men om du fuckar med min mora jag går loco. Du kan hälsa till ditt gäng jag tyckte om dem. Var på sin lävnåd när du slutade vara humble. Men jag bara svalde allt du sa det som ett blowjob. Borde skydda hjärtat bättre wear a fucking condom. Where you at? Where you at? Where you at? Where
säng. Du ställer till problem, sen skyller du ifrån det. Jag leker som jag inte längre bryr mig, men är caving. Jag borde ha fått nog med lite lätt när man har cravings. Flashback på flashback, du ligger där i cabins. Americans got talent, du rubbar min instinkt, du fuckar min balance. Du sa vi på riktigt, men jag var inte säker. Ja, jag brukar ju alltid spela en låt med gästen här i introt, men jag slapp göra det den här gången. Det gjorde jag själv också. Exakt, vad var det vi hörde här? Det här var Bon Bon X Ira och Dreamy med låten Where You At. Det är våran första singel som vi släppte. Dreamy som har producerat. Ja. Vad kunde du berätta om den producenten? Alltså han är så jävla boss, det är helt otroligt. Jag tycker han är... helt sjuk. Han också så här spelar trummor typ i ett indie rockband. Och man hör ju hela den vibben också i typ. Det låter så här fucking Åmål. Mm. Han är grym alltså, han är helt sjuk. Det är, vi är ju, det är Bon Bon X Ira, men vi är ju en trio liksom. Mm. Han är med där. Han är med i vi gör alltihop liksom. Och Bon Bon har man ju kunnat höra talas om att det är en My Little Pony va? Om jag så jävla tufft. Men var det inte en godis också som hette Bon Bon? Men det, det betyder ju typ godis på massa språk. Liksom. Så jag för mig att det var såna, så här runda, liksom, ja. Som man sög på, såna syrliga... Ja, jag tror det. Jag minns inte riktigt, men jag vet att det har funnits i alla fall. Ja. Men jag slängde in mig själv där, rakt in i listan. Första gästen som lägger sig själv. Alltså. Så jävla dryg. Men då får jag tänka, vad är jag för typ av rappare om jag inte själv tycker att jag är bäst? Liksom? Nej, det ska man ju tycka. Men, man tycker det innerst inne på något sätt. Men sen utåt så är man ju ändå lite jantesvensk. Ja, men det är klart man är det. Men du har ju lyssnat så mycket på så här, amerikanska förebilder. Verkligen. Som är jävligt självgoda, är de inte det? Verkligen, verkligen. Eller kanske de inte är. Man kanske är mer osäkra än vad man tror. Nej, fast det visar man inte utåt. Tror inte det. Lil Uzi Vert och... Skur, skur. Eller 6ix9ine, tror jag. 6ix9ine, alltså han är crazy ass. Ja. Men du har inga ansiktstatueringar än i alla fall. I'm too pretty for a face tat. Nej, jag skojar. Jag vill faktiskt ha en, men jag vill inte ångra mig. Så jag måste tänka ett tag till, tror jag. Ja. Man blir sugen och så. Ja, men du har ändå på knogarna och lite sådär. Så ja, det finns. Det får räcka tills vidare. Ja, kanske nästa gång vi ses, vi får se. Ja, men vad kan du berätta om din kollega Ira då? Ira. Ja, hon har rappat... så jävla kort stund typ. Vi träffades i Tanto typ. Eller vi träffades på en aserisig pizzeria egentligen. På så här Hornsgatan. För 2 år sedan tror jag. Kan det vara så kort tid sedan? 2 eller 3 somrar sedan kanske. Och hon är också så här jätte musikalisk. Och så här sjukt begåvad liksom. Men hon hade aldrig rappat. Och så här heller inte typ inte ens lyssnat typ på hiphop. Men sen började vi hänga och sen så ville hon testa och sen så blev hon hooked direkt. Typ. Hon är från Gävle också, så vi båda är från skogen typ. Ja, en från... Ja, det är bara hon som är norrlänning, du är ju inte det. Dalarna tillhör inte Norrland. Nej, jag får inte vara med i den ligan. Men om man ska ta det här kvinnoperspektivet på er två då. Mm. Hur skulle du säga att ni har blivit bemötta utifrån era kön och bli möta i den svenska hiphopscenen? Ja, jag vet inte. Jag tror, alltså jag vet inte, men jag får så här feelingen att det är väldigt uppdelat typ att så här, antingen är man så här typ old school, got slang type beat, och så, eller så är man typ så här orten, eller så är man typ Norrland. Har jag rätt? Kan det vara typ lite så? Och typ de flesta, om jag ska vara helt ärlig, den här stan Stockholm, den är lite svår alltså. Den är svårflörtad. Men ni försöker ändå vara ganska storstad, ganska hippa. Jag tror att vi är väl mycket så, tror jag, ändå. Fast vi... Men ser du själv som en landsortsrappare? Nej, jag vet inte. Jag ser mig nog inte som någon... Jag vet inte än. Ställa så svåra frågor. Ja, du får fundera på det helt enkelt. När vi lyssnar på en riktig storstadsbrud här, tänker jag. Ja. Jag tror att hon är från Södermalm. Jag kan inte svära till 100%. Men vad ser som lite Melinda Vrede på tionde plats? Ja, tack. Yeah, bäst ni ser upp alla MCs, yo. Melinda,
Ey yo, ta dina löjliga små rhymes och stick. Ge tillbaks min mic, jag föddes med gåvan du aldrig fick. För MC så försvinna enkelt, mikrofon troller i trick. Hokus pokus, nu borta jag i fokus. Jag plockar dig som en krokus. Ey yo, vem står på tur? Jag knäcker kille som brud från början till slut. Knäcker så hårt, diagnos för att du nästa som vill battla. Samma procedur, ey spegel, spegel på väggen där. Säg mig vem den bästa MC'n är. Ey hon är här, lätt jag svär. Så fett mig populär, att killa ställer till besvär efter min konsert. Jag har gjort det här sen 92, innan rap blev populärt. Före Alban blir miljonär, jag svär. Kolla in det här, se och lär. För yo, du vet jag älskar hiphop, mannen, du är bara kär. Ey, du vet vem jag är, men vem är du? Ska du bara snacka eller göra upp på micken nu? Du tog några poäng, men det var bara tur. Alla kommer se hur du blir knäckt av en brud. Ey, du vet vem jag är, men vem är du? Ska du bara snacka eller göra upp på micken nu? Du tog några poäng, men det var bara tur. Alla kommer se hur du blir knäckt av en brud. När jag står på scen jag kommer skrämma MC så de stannar hemma. Så jävla bäst ni andra kommer skämmas. Killar kommer spänna, vilja känna om jag får bestämma. Jag tror det börjar brännas, men lek inte med elden. Din wack alliance välden, eller ännu hellre dra två. Ska jag kalla det för bonbon här i avsnittet? Vad ska det gå under för alias? Ja, gör det. Vi bestämmer bara det. Det känns mer coolt liksom. Det är det bästa. Jag vill sitta här och känna mig tuff. Du vill inte vara Katarina här? Va? Nej, det låter så himla långt bort. Ja, men vi kör bonbon helt enkelt. Och det som vi hörde här, det var ju som sagt Melinda Vrede och låten Knäckt av en brud från den svenska underjorden 2000. Salla från Redline som har producerat. Nej, det visste inte jag. Har du någon erfarenhet av den här eller någon relation till den här? Hon var nog den första så här kvinnliga liksom, svenska rapparen som jag fuckade med. Liksom. För hon och Feven, vi snackade om det tidigare, att jag visste inte riktigt när de kom. Men jag var ganska ung då. Och du sa att Feven kom ett år tidigare. Ja, hennes album släpptes ett år tidigare. Men det var ju samtidigt, det var ju kring millennieskiftet. De kom båda två. Ja, I don't know. Alltså, det är någonting där som, jag vet inte. Men jag fastnade för Melinda och tyckte hon var svincool och... Ja, lyssnade mycket på henne. Det var så här, typ ZTV i uppehållsrummet i skolan stod den på. Gjorde det? Ja. Snurrade video. Och, men hon är ju verkligen en tvättäkta MC på många sätt. Och jag förstår, jag har för mig någonstans att jag har hört att hon började rappa typ 92 redan. Alltså så hon har ju rappat många år innan, eller hon var i mitten av 90-talet där någonstans. Plus att hon är syrra till profilen då, Rickard Vrede. Just det. Som är en av mina favoritrappare. Och man hör ju att de är lite på samma style. De har lite samma upplägg i rappen och liksom i, ja, men hur de låter också. Det är liksom riktigt Stockholms verkligen tugg. Verkligen Stockholms tugg. Och så jävla hård liksom. Ja, och bossig. Och jag vet att alltså, mina tjejkompisar och sådär som gillar hiphop, som är födda på 80-talet till exempel. Den här var ju väldigt viktig. Jag kan tänka mig för Cleo till exempel, att hon har pumpat den här. Eller Fröken B eller vilka det nu kan vara. Att den var väldigt viktig. Och hon var väl enda kvinnan också som var med på Svenska underjorden-samlingen, om jag inte missminner mig. Var hon enda? Ja, vilket är jävligt fett att hon fick representera med den här. Mm. För den håller ju verkligen samma klass och är bättre än flera andra låtar på den plattan. Hon var faktiskt med när jag åkte på så här rap camp typ när jag började rappa. Och då var hon en av liksom ledarna där typ. Sjukt också. Ja, det är häftigt. Var med Linda, Remedy, Cleo och Syster Sol. Det är en ganska bra kvartett att få jobba med. Ja, det var fett. Men... Så det är inte konstigt att man blev hooked direkt. Liksom. Nej, hur var med Linda då som person, uppfattade du henne? Väldigt mjuk. Det trodde man kanske inte tänkte. Nej, det är väldigt mycket attityd på hennes platta. Hon snackade om det mycket också, att det var så här lite... Gud, det här kanske jag hittar på själv nu. Tänk om det här inte ens stämmer. Jag har för mig att hon sa typ att det var mycket att det var så här skivbolagsgrej. Att de ville att hon skulle ha den här superhårda imagen. Liksom. Att hon kanske gjorde en sån låt och sen ville de att hon skulle fortsätta med det. Typ. Ja, för hon kom ju tillbaka med någon så här gitarrgrej som just var mycket mjukare. Och skulle göra någon typ av comeback som tyvärr lades lite på hyllan, tror jag. Ja, men hon håller på med radio idag. Och sen så gjorde du relationsteorin också som du, ja, den som jag, som du varvade, som också är ganska intressant i retroperspektivet, som hon då var lesbisk och inte vågade
Eller, ja. Eller hon hade väl ihop det med killar såklart på den tiden. Hon rappade om att hon har pojkvänner, ja, och sådär. Liksom. Men senare gick hon ut i QX och berättade att hon var lesbisk. Så att, då får ju de här låtarna ett helt nytt perspektiv. Verkligen. Och det kan man också verkligen tänka så här, image, skivbolag, lala, hela den där grejen som också var så himla mycket större då än vad den är nu. Liksom. Mm. För ni gör ju precis vad ni vill, du och Ira. Ja, vad fan vi vill alltså. Det finns inga påtryckningar. Nej, det finns väl lite folk runt om oss som ger oss tips och säger åt oss och bromsar ibland om vi verkar helt vilda. Men vi brukar oftast inte lyssna på det heller. Vi brukar bara göra som vi vill. Och slänger upp det på SoundCloud. Mm. Ja, men det är våran scen. Ja. Grymt. Ja, alltså på 10:e plats här på mig då. Ska vi gå in på det 9:e? Ja, men gud. Vill du presentera eller ska vi kicka igång direkt? Vi kickar igång bara. Mm. Och sen kan vi snacka om vi det. Kör. Det är bra. För många tjona här inne. För många tjona här inne. För många tjona här inne. Jag satt på min mamma Simona när inne. Naomi. Svär på allt det är som dem. Aldrig fått någon pompom. De gillar lekar, de kan sånt. Stirrar det blind, vågar röra kusumkom. واحد من لوكي كل طالع على ابوكني كان باوس يا سفان دوبي بوكي سلفت هنجا افتر مي لوشا سمي جروبي لا داي فارا ابيوت ياجي ingen lösbrud jag vill bara ha halal ingen förhud sa du var swag men du ljög ingen para så det kört sedla jag kastar i röd svär att du måste vara hög för många tjona här inne för många tjona här inne för många tjona här inne jag svär på min mamma till munnen här inne. För många tjona här inne. De är som hundar här inne. För många tjona här inne. Jag svär på min mamma sin munnarna rinner. Svär på allt det är som de. Fixeras vid tanken av intrång. Tävlar om vem som är King Kong. Kommer till kritan så finns ingen inkomst. Fucking loser. Leker häft när han är poser. Innan den ens hunnit starta i Playboy. Karriären helt over. Tror du måste backa bak. Hungrig som det är ramadan. Tjono, ingenting att ha. Jag kan se du minimal. Sluta kalla mig babe. Allt det du säger är lame. Säger det lame. Dags att du step up din game. Du är ingenting för mig. För många tjona här inne. För många tjona här inne. För många tjona här inne. Jag svär på min mamma till munnarna rinner. För många tjona här inne. De är som hundar här inne. För många tjona här inne. Jag svär på min mamma till munnarna rinner. För många tjona här. Where my gaddies at? Oh, yeah. Ladies show it. Låt dem veta vem är bad. Hon är bad. För många tjona här. För många i min bag. Mm, vad har vi här för någonting? Naomi FMS. Jag får feeling direkt. Jag tycker den är så här. Den är så, alltså den är, man blir typ garva när man lyssnar på texten och så där. Det är roligt för mig som en tjej när folk gör låtar om att så här, killar är töntar. Det är kul att lyssna på. Man kan så relate. Och det är svårt för mig att relatera till, ja, tänker jag. Men hur, är det samma för dig när snubbar rappar om hur störiga brudar är? Ja, men alltså, eller, ja, det kan man ju också hålla med om ibland. Men det är klart, alltså, det är svårt att relatera när snubbar bara suck my dick, fucking hoe, lalala. Det är svårt för mig att bara, fan vad fett det här är. Men ändå lyssnar du på den musiken? Ja, ibland, fan, man gör det ändå. Det är ändå sjukt. Så sjukt. Shit vad sjukt det är, insåg jag nu. Ja, alltså för det finns ju så otroligt mycket bra hiphop som inte är sexistisk som man kan välja att lyssna på. Mm, det är någonting med vibben. Det är någonting med... Men kan man inte få den energin utan att vara sexistisk? Jo, det är klart man kan, men det är bara... Alltså, jag vet inte, det här är skit... Alltså, det här är ju en svår grej. Speciellt när man också är tjej själv. Att så här, fucka med artister som säger sjuka grejer, liksom. Men samtidigt... Ja, och... Eftersom man blir så himla matad med det också hela tiden och har varit det... sen forever liksom, så blir man väl, alltså man vänjer väl sig och sen börjar man väl skita lite i vad folk säger typ. Men det är därför det är så fett det kommer en tjej som Naomi och rappar den här låten och typ jag och mina tjejkompisar kan så här känna igen och tycka att det är roligt och så här ta till oss liksom. Men vad vet du om Naomi då? Vad kan du berätta om henne? Nej, hon är grym. Hon är väl från Göteborg också, bara Uppsala nu tror jag. För hon har gjort den här lite med party, alltså väldigt så här snabba grejer, ja, röja saker. Verkligen. Liksom.
Det där, man, ja, det är så här, man vill lyssna på det typ när man ska gå till klubben. Man får feeling, man vill dansa och så här. Hon har väl en 5 singlar ute på Spotify eller något i den stilen. Är det så många? Ja, men några stycken i alla fall. Liksom. Men hon har inte släppt något enhetligt släppt, någon EP eller platta eller Nej, så? Nej, det har hon inte gjort än. Hon är ju också up and coming liksom. Men jag har också spelat lite med henne i somras och hon är så jävla tung live också. Så man, jag vet inte, hon kommer blow ups verkligen tror jag. Men är det inte ganska bra, det känns som att det är ganska bra attityd i hiphopbrudarna eller urbanbrudarna från Göteborg? Ja, eller? Verkligen. Är det inte Ward, Etzia, ja. Vad heter Aurelia Day, alltså ja. Typ, det är jävla mycket det, så här. Attityden ja, är det. Mycket på, alltså Frida Skar. Man blir, Frida Skar, hon är snäll. Ja, hon är snäll. Nej, jag vet inte. Big up till Frida Skar. Verkligen alltså. Jävla trevlig människa, bra människa verkligen. Ja, så jävla fin. Grymt. Men vill du säga någonting mer om din plats nummer 9 här? Ja, jag tycker bara att Naomi är tung. Alltså det, jag vet inte. Och hela hon bara, hela hennes person och artist. Ja, hon är tung. Grymt. Är det okej om jag spår tillbaka bandet ännu tidigare då? Ja. Än 2000. Jag tror vi tar det till 1992, om det är okej för dig. Ja, shit. Och ett kanske ganska bortglömt samarbete. Enda gången som en svensk har gjort låt med Gangstar. What? You know, I don't waste my time, so don't give me that. I'm laying low, I sizzle slow. I might be tripping, but I do my thing. I play the games like a monkey in the middle, not piece by piece, like a puzzle. We come together, guru. Never seen a girl like this before, 'cause she's so sassy and completely secure. Why, thank you. Check out the way that she walks and talks. She's got the force to knock you out of the box. Now, I've known this lady for some time. Yes, of course she's fine, the only one of her kind. Bust it, the lady has so much pizzazz. If you step to her wrong, you're getting played like jazz. Conversation. Ja, här har vi alltså Nana Cherry tillsammans med Guru från Gangsta då, och låten Soul Sassy från hennes platta från 1992. Men alltså, det här är så sjukt. Varför? Det här vet inte ens jag att det finns. Och det är ju många som har glömt bort kanske Nana Cherry som MC. Hon turnerade ju för fullt i England och släppte platta här nu nyligen och fått priser och blivit prisad. Men har väl lämnat hiphopen mer och mer. Men hon dundrade ju in verkligen med Buffalo Stance. Oh. I skiftet 80-90 där. Men sen när hon skulle släppa sin andra platta så hade hon ju med Guru på 2 spår, om jag inte missminner mig. Hon var ju också den första personen som spelade in med Biggie. Notorious B.I.G. Men det här är så coola grejer. Men jag vet inte jag det här. Tillsammans med Christian Falk. Body X heter låten. Så har ni missat den så får ni kolla in. Och det var precis innan han spelade in sin låt med Mary J. Blige också. Så att det var liksom, han var liksom bara en kiddo då, typ, och bara plocka in honom i studion. Alltså, så det är big up till Nana Cherry. Alltså shit vad coolt. Det här är så jävla coolt. Så att, har ni missat Nana Cherrys tidiga karriär så gå tillbaka till den och få inspiration. Det finns ju också en musikvideo till den här låten som är riktigt sweet. Alltså. Riktigt classy. Fan vad fett alltså. Soul Sassy alltså. Har du haft några internationella samarbeten? Gud, nu måste jag nästan tänka. Nej, inte än. Eller det har jag, men de finns bara min dator än så länge. Okej, okay, men om du fick handplocka lite, till exempel folk från USA eller folk från hela världen. Säg 3 rappare du skulle vilja ha på din platta. Ja, men det är 070 Shake, Ski Mask, The Slump God och... Men ska vi ta? Vad får man bara välja 3? Shit. Ja, men kanske... Ah, gud vad svårt.
Jag fuckar ju med Lil Zan. Alla hatar ju han. Jag tycker ju skitmycket. Lil Zan, jag kommer att säga det. Förband till Nicki Minaj på hennes turné. Jag vet, jag måste se det. Han borde inte vara förband. Man har inte haft någon egen spelning i... I Sverige? Nej, icke. Men det måste jag ta mig in på. Så, en salig blandning rappare där, helt verkligen. Enkelt. En kvinna och två män då. Ja, får så det? Blev det den här gången. Ja, ja, men ska vi ta det söderut då? Från Stockholm i alla fall. Just är det. Jag får för mig att det är Småland, men jag kanske... Är det Växjö eller? Ja, det är väl något sånt... Fan, jag vet inte ens. Kolla vad oförberedd. Jag vet faktiskt. Men det är något sånt. Jag såg henne live i Malmö för ganska många år sedan, känns det som. Nu, i alla fall. Ja. Innan hon var med i Melodifestivalen i alla fall. Mm. Mellogrejer. Ska vi hoppa in på åttan där? Let's do it. Let's go. Fader ringer på min lur, bara prr, prr. Jag har inget just nu, så va prr, prr. Han försöker mäka, but fuck you. Han fick bara en blick och han flagg upp. Han sa att han kan inte med mig. Och alla det är sanningen. Läcker inte svår, men det klär mig. Så sluta ringa mig igen. Är inte upptagen. Lägger flight mode, för du ringer hela dagen. Är inte upptagen. Lägger flight mode, för du ringer hela dagen. Ringer på min lur, bara prr, prr. Jag har ingen tid just nu, så va prr, prr. Han försöker mäka, but fuck you. Han fick bara en blick och han flagg upp. Tänker bara Franklin, money inget annat. Ge mig bara någonting så jag kan fucking andas. Lägger på en bärslick, för sides de är samma. Bara easy busy, som jag brukar handla. Fucka med mig, crazy bitch är underskattad. Bitch är underskattad. Bitch är underskattad. Fucka med mig, crazy bitch är underskattad. Fucka med mig, go fucka med någon annan. Han sa att han kan inte med mig. Och alla det är sanningen. Läcker inte svår, men det klär mig. Så sluta ringa mig igen. Är inte upptagen. Lägger flight mode, för du ringer hela dagen. Ja, Adriana med brr, brr. Vad kan du berätta om henne och den här låten då? Hur hamnade den på åttonde plats? Det är hennes attityd, tror jag. Alltså hon har så jävla kaxig attityd. Och hennes röst och hela, jag vet, hela vibben liksom med henne. Hon släppte en stenhård låt på... Var det kroatiska eller? Jag vet inte vad det är för språk. Ja, i alla fall en nyligen som kom med musikvideo som var väldigt mycket delad i alla fall, såg jag på Instagram. Jag tror jag kan tänka mig att den blev rätt poppis där. Det tror jag verkligen. Alltså, hon är ju stenhård liksom. Hon är så jävla cool. Ja, det kanske är någon du skulle vilja göra musik med. Ja, det tror jag. Det skulle passa bra. Ni hade kunnat ha varit ett stökiga ihop. Ja. Ha på så här Formel 1 overaller. Ja, och köra bilar fort. Ja, vad är grejen med Formel 1 overaller då? Eller så här motocross overaller? Ja, vad är grejen med det? Jag vet det har inte. Kommit starkt nu inom hiphop. Ja, vad hände där? Det är väl coolt bara. Mm. Det hör ihop med något snabbt. Ah, exakt. Något snabbt och coolt. I don't know, alltså. Jag tycker det är fett. Jag hakar gärna på trender. Så. Grymt. Ja, men då har vi fått höra två unga. Du är ju betydligt längre fram. Medan jag jobbar 92 så jobbar du 2017 här. Då. Verkligen två helt olika typer av listor här. Alltså. Mm. Och det är som är intressant, den här clashen, tycker jag. Ja. Av musik. För jag kommer ta det till 6 år framåt på min åttonde plats här nu. Till 1998. Uff. Och hiphopens gudmoder enligt vissa. Den mest MC-iga människan vi har i det här landet nästan, skulle jag säga. Jag pratar såklart om Feven. Ja. Det är början av this year, yeah, we're back to work. I took time off, but now the rappers gotta sign off. My world bomb, we're gone. The hexagon of the greenhouse effects. Still twist the next for kicks. One stabs niggas with his ball laced with venom. To met him, needs the strength to forget him. And yo, this is how the next anger meets. He hits you like the Ebola. Sit and watch how your eyes bleed. He flows rivers. My man make mad niggas shiver. Right around you with your orders, what he deliver. On a one-on-one, and the nigga still ain't done. Just simply passing shit to the lyrical bum. Even though his dad can't jive my noogie. Mad bitches raising their hands saying, don't me, don't me. And on the one or twos,
for sure, kid, it got bruised. You lose, cause I'm from the airline blue. What up, brains? How things is? Hope, health, and failure. The whipping icing will still kick through nigga cranium. So don't ever let any officer stand against your world like the Berlin Wall. This is our call. Stand tall and let's find the bitch scroll. We're born, y'all, my brethren. Who I've been eating from the same bowl with. Walked the fire with for years. Sharing laughs and tears. So cheers to the. Ja, det vi hörde här var alltså Feven med Hypocrisy från Sidewalk Headliners-plattan. Och det var ju några låtar man hade att välja på där. Men jag tycker ändå att den här har någon form av ungdomlig råhet mer än Fevens platta. Jag har ju lagt fram lite skivor här. Har du den här? Ja, jag har den här. Så ska vi se. Ja, exakt. Melinda, plattan har där. Där är ju Nanny Cherry-plattan med gangsta-låten. Här har vi ju Fevens platta hela vägen ut då. Ja, kolla. Som är ju på något sätt kanske den viktigaste plattan av en kvinna i svensk hiphop i Sverige. Det tror jag verkligen. Det var ju hiphopens 10 budord och Bränn BH som alltså, var superhits. Så jäkla modigt. Jag tänker bara typ att göra så här Bränn BH och de här, alltså då... Idag hade det varit så här, rycka på axlarna. Alla gör den typen av låtar. Eller många kvinnor. Ja, det är ju mainstream idag. Det var det ju inte på den tiden, nej, 2000. Nej, alltså, det här är verkligen alltså... Så att Feven var verkligen före sin tid där. Ja. Och, hon är ju verkligen en MC av rang. Både när det gäller båda språken, svenska, engelska. Hon blev ju lite inföst att köra på svenska här. Vad jag har fattat det som. Liksom, för hon blev övertalad där av Petter på Manarepubliken. Liksom. Hon kanske hellre hade släppt en platta på engelska. Och då hade det inte blivit lika stort antagligen. Nej, det är det. Men alltså, hon är så tung på båda språken också. Mm. Det är sjukt. Och har liksom en lång bakgrund av hiphop innan hon släpper den här. Hon har ju hängt i Shenanigans, hennes grupp, i många år innan. Upptäckte hiphop med typ 88 någonting, tror jag. Jag tror att hon har typ rappat sen skiftet 80-90. Men alltså, va? Shit. Så att hon hade kanske rappat, ja, men i alla fall minst 8 år, tänker jag, när den här plattan kommer. Mm. Det gör man ju sällan idag. Ni hade ju, alltså... Om du tänker din bandkollega, Ira, till exempel, rappat 2 år, har redan släppt musikvideo, singlar, signat med Blixten och kompan. Ja, men vet du, det går snabbt liksom, SVT-intervju hos PSL. Yes. Men känner du själv någon oro kring det och liksom bli inplockad i branschen? För snabbt, nu har ju du i och för sig rappat längre än vad Ira har gjort, men förr så kunde man ju turnera runt på fritidsgårdar i 10 år. Ja, kanske. Det är det. Alltså, ja, nej. Alltså man, jag tänker att man bygger väl upp någon slags lyssnarfamilj typ. Och sen får väl de bara hänga med när man utvecklas. Och sen är det, alltså det är klart att man utvecklas ju hela tiden. När man håller på varje dag. Så det är klart att, alltså det är både och. Det är både och. Men jag tänker att så här, fan, varför ska man inte köra om man har feeling liksom? Ja, och ni kommer ju köra hårt här nu. Ni har byggt någon typ av, eller ska bygga kanske, någon studio ute i skogen eller i Dalarna. Ja, vi har ett hus i Falun. Jag och Ira precis fått tillgång till det här huset. Och det är typ helt sjukt att vi har det. Så där vi ska bygga, eller vi har börjat. Vi bygger studio och vi bygger också så här fotofilmstudio på övervåningen. Och musikstudio i källaren. Och vi ska bara ha basecamp där ute så vi kommer bo... 50% i Falun och 50% i Stockholm. Tror du det kommer funka då? Det är många som när den här drömmen om att bara vi ska ut på landet, sätta oss i studio och bara släppa all sociala medier och bara fokusera på musiken. Men du tror det kommer gå för det? 100%. Alltså det är det enda vi vill. Det är det enda vi vill. Alltså Ira liksom bor typ en lägenhet som inte är hennes, inte ens hennes möbler. Det är svårt att vibba. Det är så här grannarna klagar så fort man typ höjer rösten en sek. Och jag bor ju i en etta i Jakan med min snubbe. Det är så här, det går inte liksom. Det går typ inte att... energin på något vis. Vi hade en studio förut med Oda som är också ett så här kvinnligt
kollektiv, typ studiokollektiv som ligger i Vasastan med massa olika typer av musiker. Och vi hade en studio där, men det var too expensive, så vi sket i den. Och så har vi inte haft någon studio liksom, förutom hemma, våra hemmastudios. Men så bara bestämde vi oss för att säga, fan, varför ska vi, när vi kan vara tillsammans i Dalarna och bara vara ifrån allt halva tiden, så det är klart vi ska vara det liksom. Mm. Jag tror det kommer att gå jättebra. Det, alltså de få stunderna man har varit där redan, jag har typ aldrig skrivit så mycket musik så intensivt liksom. Det är bara hela känslan typ. Men kör ni independent nu eller är ni signade på något bolag? Så? Vi har signat upp en EP med Wodad som är också genom Galant som är Syster Sols label typ. Vi har haft det som management, eller vi har det, men hon har varit borta ganska länge så vi är lite själva. Men vi har en EP som vi har signat upp liksom. Men sen gör vi independent också på sidan av hela tiden. Mm. Vi gör också solo-grejer som kommer komma. Och på tal om Syster Sol, alltså, hade man inte velat höra henne rappa lite mer? Eller hur? Alltså, jag kommer ihåg den här Witness the Empress med Cleo. Alltså, ja. Helvete när hon har det här, du vet det här. Hon har blivit lite, hon är lite trött, är hon inte det? Alltså, lite snällare det, typ. Så, alltså, den här hårda... Jag vet inte, vibrato. Också det där, ja, men typ hårda, Daddy Boston-vibrato. Det är också så här nasalt, så här. Det är fett coolt. Får hoppas att hon kommer in och lägger någon. Jag ska säga det till henne alltså. Ja, hälsa henne det. Ja. Hon kanske lyssnar på det här, man vet inte. Ja, det får hon göra 100%. Ja, grymt. Men vi ska ta det till en annan power woman här helt enkelt. På din plats nummer 7. Ja, just det. Ja, det här. Ska jag kicka igång bara? Ja, men kicka igång den. Gör bara. Linda Pira. DJ Sala. Alla från Chateau, alla sprang Linda Pira. Känner mig right. Drar i mina kläder som en ändå well vibe. Catwoman flow, min mode, min shell five. Dejta ska face och guld i vita låga night. Den där sexiga grejen, voob och jag om godis. Kärleksbrev från Kumla till third boobies. Ayo, red line, kockar upp rom och röker doobies. Så satt på tonen en stund, past och provisoris. Mitt namn är Linda Pira som du inte visste. Alla sprang, hon chatt och alla sprang. Linda Pira. Oj, oj, oj. Hey. Bang, bang alltså. Ja, Linda Pira. Vad vore en topplista över svenska kvinnliga rappare utan Linda Pira? Ja, eller hur? Var det en pik eller? Lite. Vi får se om hon dyker upp på min lista här framöver. Men den här är ju en riktig banger. Så det här är ju en av mina favoriter med Linda, helt klart. Ja, alltså den är så här studsig och den här, kom inte den här typ lite i början när hon började blåa upp liksom? Mm. Och det är så skön video till också. De har 4-5 brudar i en cab och bara glider omkring och ser jävligt hardcore och coola ut. Ja, liksom. Alltså jag ville så himla gärna bara vara henne liksom, när jag såg den videon. Svintung. Och barsen också, så här roliga, alltså lekfulla, jag vet inte. Den har mycket. Och hon är väl, om man ska säga, i Sverige som har mest internationell aura. Alltså hade hon varit i USA så hade ju hon varit en Nicki Minaj, Cardi B. Ja, verkligen. Så. Eller vad säger du? Jo, men det här mainstream-grejen. Ja, men just det. Hon har hela paketet. Ja, liksom. Hon verkligen. Har texten, hon har attityden, hon har utseendet, hon har redline bakom feta videor. Alltså det finns ju typ ingen som gör så påkostade coola videor egentligen med alla de här... Ja, men du vet, hon har ju olika styles också på allt. Ja, alltså, det är skitfett. Och också hela Redline, som du sa, i ryggen. Och Redlines historia, alltså allting bara. Hon har allt. Hon har ju, ja men det är verkligen så här. Hon kanske kunde sjunga bättre då. Eller hon sjunger lite grann nu på senare grejer. Va? Ja, just det gör hon fan. Men vem behöver sjunga när det finns autotune? Nej, man kan gästa som Molly Sandén. Ja, precis. Som kan sjunga åt den. Det är det. Ja, men vad kan man säga mer om Linda Pira?
Vad ska vi se mer om Glinda Pira? Ja. Mer än att hon är svintung. Ja, jag tänkte hon hade någonting att fylla i där. Liksom. Men du har aldrig hängt med henne eller sådär? Nej, alltså vi har typ så här delat någon gång så här samma backstage. Typ. Jag kommer ihåg hon hälsade på mig. Jo, hon, alltså jag rappade ju med AMC back in the days. De kände typ varandra lite grann här för mig. Så att en gång så kände Linda Pira igen mig på tåget. Och då blev jag så jävla mallig. Typ. Hon bara, hej, hur är läget? Hur är det med AMC? Då fick jag så starstruck. Det var jättelänge sedan. Men jag tror hon är en viktig liksom, förebild för många yngre. Verkligen. Och också, i och med att hon också är så här mainstream, att hon når ut till så himla många. Och det tror jag är skitviktigt. Ja, verkligen. Och man blir ju lite starstruck när man träffar henne. Vi är ju bekanta och så. Hon var ju modell till Gatuslang Classics. Just den här t-shirt. Mm, jag såg nog. Modellen med blues. Hon är ute från Hässelby. Ja. Så att, det var jävligt fett att hon var med på det. Ja. Och supporta och... Ja, också respekt att hon har rötter inom hiphop på så länge. Hon är ju med på Aishas platta. Redan, ja, jag såg liksom, det. Det heter hon typ Linda P bara, eller hur? Ja, exakt. Hon, exakt, här. Och här Rising spår nummer 7, Linda P, här har vi. Så att, hon har varit med, bra länge och var med i lite grupper innan det. Det där Hässelby-gänget, de har kört länge. Exakt. Och när vi ändå pratade om Aisha så såg jag ju en dokumentär här om i dagarna. Hey. Wild Dogs. Ja. Som du var med. Berätta om det projektet och den dokumentären. Den finns ju på SVT Play att se. För ja, den finns på SVT Play. Det börjades filma när jag började gå en producentutbildning som heter Vem kan bli producent? Som Popkollo har startat upp. Som är bara för kvinnor och transpersoner. Och den... Då började de filma när vi liksom började den kursen. Aisha gick också den. Och sen det var meningen att de bara skulle filma, liksom, tror jag, lite grann för att kunna promota utbildningen sen när det var slut. Men sen blev det mer. Och sen blev det en dokumentär. Och sen blev det SVT. Och den handlar ju bara helt enkelt om hur det är lite att vara kvinna i den här branschen. Då mer specifikt just producentbranschen. Men det är mycket... Det finns mycket strukturer och grejer som man kanske inte ens tänker på. Kanske inte ens själv som kvinna. Och ännu mindre som man, tror jag. Om saker som att bara liksom, att vara en tjej. Att komma till en musikstudio där det bara är män. Och man känner kanske inte någon och man vet inte riktigt. Och man vågar kanske inte ta för sig för att det finns liksom olika sätt som man inte är van att vara i som tjej. Liksom. Men det här med att komma till en studio med människor man aldrig har träffat, är det så vanligt? Alltså jag har ändå varit i massa studier. Jag brukar alltid hamna i studior med folk jag känner. Alltså jag brukar ha med mig någon man känner eller känna den som har studion på något sätt. Ja, alltså det är väl lite både och. Men det finns ju jättemånga situationer där man hamnar i studios eller sessions eller olika möten eller vad det än nu kan vara. Det kan vara att du ska gå till... Säg att du ska gå till en musikaffär och typ köpa ett nytt ljudkort. Så om man är tjej så blir man ofta bemött som att man kanske är lite, inte har så bra koll. Och samma när det kommer till typ ljudtekniker och så här. Man blir liksom snackad över hela tiden. Mm. Men den bilden har jag lite av folk som jobbar i musik. Alltså det är typ som att gå till och laga bilen eller någonting också. Ja, det känns som att de är gillar att liksom... Alltså så här, om du går till... Alltså det är någon sån hierarki varje gång man går till typ, säg, 4Sound till exempel. Mm. Då hör man ju alltid snubbar stå och snacka, alltså som inte jobbar i butiken. Ja. Som ska typ stå och skryta om hur mycket, men jag har den här maskinen och den här modulen med det här numret. Jävla och liksom, mycket svåra så här, ord. Ja, och så ser man de här som står liksom bakom kassan bara, ja, här kommer en till sån här tok som bara vill stå och liksom berätta om vad de har. Men han kommer inte köpa någonting och så är det i skivbutiker också. Ja. Jag har ju varit mycket i skivbutiker. Ja, det kan jag verkligen. Alltså, det ser man på din samling där ute. Ja, men då är det ju alltid, det ska alltid komma in folk och, liksom, och surra och snacka om vilka skivsamlingar är de. Vi har en polare, fan Järre. Alltså, min polaren har 4000 plattor och de ska liksom skriva. Ja, men det finns den, såklart. Det är en jättestor del av det som bara är störig. Men det finns ju också saker som att... det behövs liksom på riktigt finnas så här separatistiska rum där typ unga tjejer kan få chansen att bara leka och inte behöva
faktiskt inte behöva vara med snubbar liksom, för att man, det kan kännas läskigt, inte för alla såklart, inte för de här Aisha, för även Linda Pira, inte för dem, men det finns så många unga tjejer, eller i alla åldrar, som tror jag behöver det här liksom, faktiskt separatistiska rummet, att bara få vara helt avslappnad och inte bry sig och bara liksom få testa sig fram. Men om man är en 14, 15, 16 årig tjej som lyssnar på det här då, hur ska man gå tillväga och hitta det? Alltså det är ju helt, om man kommer från Dalarna till exempel, från landsbygden liksom, och vill börja göra musik, det är ju helt omöjligt att bara så här, hitta något popkoll och finansierat separatistiskt. Fast det popkoll finns ju över hela Sverige faktiskt. Det finns det? Jajamän. Och sen så tänker jag bara så här, jag jobbar också mycket, min dayjob är att så här, starta studioverksamhet och bygga studios i fritidsgårdar. Och bor du liksom i en stad eller ett samhälle överhuvudtaget liksom, så är det väldigt stor risk att det finns någon form av ungdomsgård i närheten, och det brukar ofta finnas musikverksamhet där. Ja, för jag har jobbat på en ungdomsgård i Botkyrka till exempel. Mm. Och där är ju verkligen bara snubbar som kommer ner och rappar. Mm. Även om vi liksom verkligen försökt tjata. Men de kanske inte är intresserade av att skapa musik ändå, oavsett vilket rum det är just där. Men det är ju verkligen den här 5, 6, 7, 8 grabbar. Mm. Det är de som tar för sig. Det är det här jag menar. Det behövs också kanske kvinnliga ledare som säger så här, kom vi går ner och testar lite och leker, du och din polare så här. Vi har jobbat jättemycket i Södertälje ute i Ronna, jobbat i Skarpnäck, nu jobbar jag i Fruängen. Och det är alltid grabbgängen som kommer först, för det är så här mer naturligt för dem. Men det blir alltid 50-50 till slut, eller fler tjejer ibland till och med, som håller på med musik och rap och all typ av musikproduktion. Ja, man önskar att det var lite mer mixat också, kan jag känna. Ja. Alltså just att man inte... Alltså, nu kan ju separatism vara en bra del, men just det här mashupen, alltså typ en grupp med två tjejer och två snubbar, typ. Det är ju nästan aldrig... Nej, men det är väl kanske nästa steg då. Det väntar man ju på. Ja, men hela den idén, det blir så en jäkla spännande konstellation. I Sverige har det ju typ aldrig funnits någon rapgrupp med bara brudar. Nej. Heller liksom 4-5 brudar i en rapgrupp. Det vore sjukt. Shit vad jag vill se det. Eller typ ett Wu-Tang med brudar. Ja, så fett. Så fett. Ja, men hör av er till Bonbon och du bildar det lite Wu-Tang. Är inte det lite fantastiskt ändå typ? Ja, fast det är ändå lite... ändå inte. Liksom. Nej, för det är ändå så här skapat på ett konstlat vis på något sätt. Mm. Det är inte liksom 9 brudar som har vuxit upp med varandra i samma område, suttit in the staircase och rökt bones liksom. Jag har några sådana där låtar från fritidsgården i Ronna, ska ta med. De är så 12-åriga tjejer, de gör mycket låtar ihop. Ja, men ett kvinnligt Wu-Tang, ett svenskt sådant hade varit riktigt mycket. Ja, men det kommer alltså, typ. Det kommer från Ronna om några år. Ja, men tänk dig typ 9 Jelassi-brudar liksom, i ett och samma crew. Så här. Shit, fast ändå med lite olika styles och karaktärer. Ja, olika klädstil. Ja, allt exakt. Där. Ja, vad fett. Jag tänker att det är väl nästa, det blir nästa våg typ. Precis. Du är lite spå... Ja, men vi får se vad som är. Alltså, jag vill ha. Överhuvudtaget eftersöker jag grupper och kollektiv mer. För att jag ser ju hiphopen gå mot ett mer individualistiskt perspektiv. Det är ju väldigt mycket soloartister. Liksom. Det finns ju knappt några grupper som kör. Liksom, synka dans vill jag ha tillbaka. Det kanske du ska starta det då? Ja, om det är någon som startar en grupp med mig. Gatuslang MC, så hör av er bara. Men vi ska ta det söderut igen, tänker jag. Väldigt få brudar från Skåne faktiskt. Är vi på... under åren, tror jag. Är vi på min lista nu? Nej, vi är på min 7:e plats. Jaha. jag vet inte om det... Jag kan inte avslöja för mycket, men jag ser ju inte... Det är inte mycket Skåne i din, alltså. Nej, det är väl inte någon, faktiskt. Vilket är tråkigt. Alltså, det känns som att det finns mycket... Mycket bra attityd i Skåne. Alltså, var är alla... Kvinnliga rappare från Skåne, undrar jag. Vars fan är ni? Alla från Malmö, Lund, Hässleholm, Kristianstad, Helsingborg. Menar du att du vet? Nej, jag talar till lyssnarna här nu. Så att säga. Men vi ska ta och lyssna på en brud från Lund. Som kanske inte alla känner till. Men jag tycker det är riktigt häftigt. Som gjort mycket låtar med en rappare som heter Nadasti. Men det här är en av hennes sololåtar. Som jag smyger in. Och den låter så här.
touching up the jam as I be rambling and dangling with parking earrings on and all my homies sing the song. We're all ultra phenomena, phenomena. Listen to the sound of my heart throbbing head, not a means I shoot around. Yes, I'm grinding like a centipede, dancing like a retard, looking for my starship. Never try to be hard. Style burst electric charge, secret service and my guard. I'm the character in charge. Always try to live large, love addict, wreck, wreck. I admit it, I'm upset. Some always make me go to rest. I admit it, I'm upset. I cannot control my fall. I cannot control my wings. I'm a love. I can't sing. I can only rap so clean in a beanbag of dreams. Man, I'm in love with you. You don't have a clue, but I know what you do. What your mom calls you, where you live, where you been. All the girls make you cheating, you might never know my name. Damn boy, I'm in love with you. You don't have a clue, but I know what you do. What your mom calls you, where you live, where you been. All the girls make you cheating, you might never know my name. Never know my name. 10 years on and off and you might never know my name. Well respected, well rejected, scared to play it off. Interested, fun confessed, still I felt so lost. Cause you were hungry, just so tasty. My mom nourished me with spices from space beans and your. Ja, det vi hörde här är då alltså Rodan, eller Rodan Kairos, ja, Lunda rappare som numera är boende i New York, från Sudan från början. Jobbar som konstnär och jag spelade upp en lite mer jazzig inspirerad när vi satt och käkade här. Det är samma person. Det är samma person. Och hon hade ju liksom ett helt eget sound. Det här från 2004, den här låten. Man kan inte tänka att det är 2004. Alltså det är någonting med... Jag vet inte, det är biten och så hela grejen. Ja, det... jävligt cool. Jag träffade henne vid den här perioden och bara var helt impad över hennes style och liksom så här. Ja. Och hon hade en grupp back in the day som heter B.O.B. tillsammans med en rappare som heter Jara Bravo då, som kanske är den som lyckats bäst internationellt och varit runt mycket på festivaler i Europa och ha en jävla swag. Jävla bravo, borde du kolla upp. Alltså det här är så fett. Jag är så taggad på att bara gå hem och lyssna igenom alla liksom dina artister som jag inte ens visste fanns typ. Nej, men det är ju det kan jag också känna är lite av ett problem med, överhuvudtaget med svensk hiphop, både när det gäller män och kvinnor, att man väljer att fokusera på en viss grupp av individer. Mm. Alltså det, när det är så här, nu kommer den kvinnliga svenska hiphopvågen till exempel, då väljer man ju alltid 4-5 artister som man lyfter hela tiden. Men det finns ju massa mer under ytan, eller liksom man, alltså folk spelar mer på det populistiska än att faktiskt bry sig om vad det är för musik eller vad det är de här människorna. Ja, och vad som liksom, fan, det finns ju grejer som man inte ens liksom vet om. Ja, verkligen. Och då är jag ändå liksom fan lite äldre, men jag tänker de här kidsen i min fritidsgård liksom, om de kommer aldrig veta att det här finns om ingen berättare för dem liksom. Nej, det behövs ju någon form av historieberättare som gatuslang nästan. Precis. Som drar upp det. Men vad, brudarna som du jobbar med på, eller de här, hur gamla är de här tjejerna du jobbar med på fritidsgården? De yngsta som jag har, de är, nu ska jag se, de går i fyran. De är 10 när de börjar väl. 10 år. Och sen är det upp till 18. Fast det brukar bli 19 sådär. 10, 18, 19. Vad skulle du säga, vad har de för kvinnliga förebilder när det kommer till musik? Mm. Även om de kanske inte är hiphop-intresserade? Alltså det är väldigt olika. De som är yngre, det är nästan bara så här mainstream. Och då är det inte bara liksom... Men det är ju typ Nicki Minaj och... Alltså det kan vara vad som helst. Det kan verkligen vara så här Lana Del Rey och såna här... Allting mainstream. Typ. Adriana Grande stor, eller? Ja, verkligen. Jag läste någon artikel om att hon typ var lika stor som Beatles. Alltså, verkligen. Alltså, jag hittade... Hon var och spelade i Sverige för något år sedan. 2, 3, jag vet inte. Så jag tog en poster från stan och satte upp i studion. Och alla de tjejerna... gud, wow! Det var liksom det bästa som kunde hända. Att det fanns en bild på henne i studion, typ. Nice. Så att det, ja, hon är verkligen... Vi brukar också göra den här att de går in i båset och sen så kör man bara så här... Startar man... De vill liksom ha medhörning och höra sig själva, typ. Men sen så kör man bara rakt över tracksen från YouTube. Typ. Alltså med vokalerna på och sådär. Ja. Alltså det är typ det bästa. Och sen så börjar de alltid skriva låtar efter det, typ. Men du skulle säga att det är Nicki Minaj som är störst i medvetandet, som de känner till? Och när det kommer till rap... Ja, eller Cardi B är väl nästan mer nu i och för sig. Hon har gått om nu alltså. Ja, det skulle jag säga. I alla fall för de här liksom, kidsen. Om du skulle välja mellan de två, vem skulle du välja då? Och Cardi B. Okej, men jag väljer Nicki då, så det är 1-1. Beef. Ja, shit. Men de här äldre tjejerna, de lyssnar... Sen beror det på vart man
vilka områden man rör sig i. Men typ nu är jag i Fruängen mest. Och de tjejerna där, de lyssnar mest på typ så här ZE och de här liksom orten, grabbarna typ. Så vi har precis byggt färdigt en studio där. Så nu är min nästa mission nu när jag kommer tillbaka dit att så här, ta med mig tjejerna ner, locka ner dem på något vis. Ja, men det finns ingen kvinnlig motsvarighet till ZE, eller? Nej, men det måste väl komma snart. Jag tänker att det är på gång liksom. Jag vet ju att typ, har inte Pesci, har inte hon något så här projekt också nere i typ... Vera K tänker du på, ja. Eller? Som jobbar. Ja, men hon är ändå inte riktigt lika så... Nej, hon är inte lika... Jag tänker att det kommer komma så här riktigt, riktigt jävla feta... Dödskalle, mask och spliff framför en stor Range Rover. Ja, det kommer. Ja, det finns också så mycket feta konton i Instagram som heter bara så här orten rap typ och sånt. Och så är det... typ lika mycket tjejer som killar som bara spottar verser i videos liksom, som de lägger upp varje dag. Så det är svinfett. Jag brukar vara in där och kolla. Har du något konto du kan tipsa om där? Ja, sen ska jag kolla direkt. Jag måste bara slå min flight mode så jag kommer åt min Instagram. Så att gatuslanglyssnarna kan gå in och studera vad som händer alltså, vad det nu är. Är det alla möjliga orter då, eller? Ja. Men det är liksom den nästa generation som kommer liksom, och de hänger så sjukt mycket på Instagram liksom. Ja, här. Orten underline rap. 44 000 följare. Är det ditt favorit eller? Ja, men det här är den. Alltså, mina kids i fritids, de ger mig alltid nya sådana här konton typ varje gång vi är i gården, så det finns hur många som helst. Men här är, jag tänker, det här är nog 44 000 följare liksom. Och kolla om man ser då, det är liksom tjejer fan hela tiden i de här videorna som både så här sjunger fett souligt och nej fan och rappar. Och de spottar bara verser liksom rakt ut i luren. De har något bit i telefonen typ och sen så bara kör de. Det är så jävla fett. Den nya generationen, det kommer komma där 1000 stycken nya ZE girls typ 100%. Nice. Men ska vi ta det till en ung rappare då? Ja. Eller vad tror du om det? Vem är vi på dig nu? Är vi på mig? Det är vi på dig. Vi är på plats nummer 6 här nu tror jag. Vänta lite, jag måste... Om jag har räknat rätt. Ja, ung. Du, har vi? Ja, hon var ung på hon den här tiden. Hon är 35 då. År nu. Jaha, Anna she's Kärte. Still young då. She's still young. 35 får väl ändå anses vara ganska ungt. Men vi får tänka. Men kan du räkna ut hur gammal hon var här då? 2000? Nej, det kan jag inte göra. Jag kan inte räkna någonting. Typ 16 är hon här. Va? Så att, skämta, var hon 16 när hon gjorde den här låten? Yes, Remedy var alltså 16 bast när hon släppte sin debut. 16-17. Så att vi rullar med den här låten helt enkelt. Gud. Hey yo, let me begin with my props non-stop to the true heads on the block, the real peeps in the street, to anything and everything that makes the scene complete. My eternal love for hip-hop, explosive like a bomb drop, deadly dangerous like a gunshot, elevates me to the rooftops. Lifts me from the gray surroundings, the astounding true mentality clears my visions. I was blind but now I can see. Noises, smells, whispers makes up the street. The urban instrumental, detrimental topics portray street place before my optics. From cars getting their locks picked to tails in the projects, to my youngsters, my shenanigans, I got your back, say y'all got mine. Like Cindy Lauper, time after time. Even though through the years that I fumbled, my love for the concrete jungle blazes hot like thunder. Yo, even though we're now apart, I keep you in my heart, keep reminiscing in my lines about these times. I'm checking, salvation came in the form of hip-hop. And since the start, I'm truly dedicated to this art. B-boying and DJing, rhyming, yo, MCing, rapping and bombing back in the days I used to be. Ja, här har vi alltså då Remedy och året är 1999 och hon är alltså född 1983, så hon är alltså 16 bast. Det glömmer man kanske enkelt bort. Alltså jag hade den här tiden. Ingen aning om att hon var 16 när hon gjorde den här alltså. Va?
Så att det är ju jävligt fett. Hon var ju liksom före både Feven då och Melinda Brede, alltså, ut, representerar Sundsvall, en del av Supersci och Supersci-Scientific. Ja. Man undrar ju vilka som jobbade på hennes fritidsgård. Liksom. Ja, exakt. Fan, vad tunga i så fall. Och hon spelade ju in en andra platta som aldrig släpptes. Va? Tyvärr. Jävligt tråkigt. Jag har hört lite grejer av det. Jag känner Magnus som prodda både den här och nästa platta. Shit. Det är bra gung i de där beatsen också. Alltså wow. Har du lyssnat på den här hela skivan nyligen eller? Nej, jag lyssnade inför den här listan på mina favorites typ. Och jag lyssnade också på Supersci. Jag ville så gärna ha med. Men det var ju... Jag ville välja en låt ju som verkligen bara var hennes. Så då blev det den här. Men jag gillar också såklart Get. Som är helt sjuk. Och Living Lavish. Också så här sjukt bra vibes. Med Supersci. För annars är det ju Remedy. Typ Remedy-singen där. Den är också helt störd. Jag stod och velade med den också. Den är också verkligen så fet. För det är ju inga dåliga gäster hon har för att vara 16 år heller. Hon har ADL, Swingfly och Papa D med på den här. Nej, men alltså, det är så sjukt. Alltså, hur kan hon vara 16? Alltså, jag förstår inte. Alltså, va? Får du lite prestationsångest då, eller? Nej, ja, lite. Men samtidigt så här, vad fan ska man göra då? Remman för fan, kom i Ästa gatusland, kom ner från Sundsvall, våga ta det därifrån. Alltså verkligen, alltså snälla, jag vill inget hellre än att lyssna på ett gatuslang avsnitt med henne som gäst. Alltså wow. Och jag kan ju säga det till alla gatuslang lyssnare, för jag får ju lite så här påläxningar ibland att det är så mycket snubba med i den här podden. Det finns ju inte supermånga brudar från den här eran, men jag har ju i princip i alla fall kontaktat alla eller pratat med alla. Men många bor ju utomlands och många bor i andra städer än Stockholm. Och flera har tackat nej. Pesci har till exempel gjort en gatuslangintervju med som hon inte vill släppa till exempel. Nej. Så det är jävligt tråkigt. Så att, men är, som sagt... Men alltså, lägg av. Pesci, om du hör det här, skärp dig. Eller kom hit och spela in en ny som du gillar bättre. Ja. Men man ska också komma ihåg att jag gör ju allt det här arbetet med gatuslang gratis. Liksom. Det är min fritid. Jag lägger flera dagars arbete per avsnitt. Så att, tyvärr är det... Alltså, ge någon mig en massa pengar, en påse med pengar, så fine. Jag kan göra vilka hiphopartister som alla helst. Där ute med mycket pengar... Passa på nu, ta chansen och sponsra gatuslang och fucking svensk hiphop-historia. Lägg av, om ni har pengar, kasta dem på Mr. Gatuslang. Big gatuslakt up, alltså. För det är då vi kan ta det international, alltså. Precis som Jara Bravo gjorde tillsammans i gruppen One Self på min sjätte plats. Så vi dyker in i den, tycker jag. Hey. Jag tror inte du har hört den heller. Nu ska nej, du äntligen få höra. Nu ska du få en riktig jävla banger, alltså. Uff. When I woke up, all you called was the shade on my hat, on my face. My ways are unable to strain in my ways. Pain's engraved in my physical days, in physical ways. I get physical strain from my individual ways. Meanwhile, I'm not fulfilled, this feeling should not be still. Rewind time and revitalize, but it can't serve you to feel. Docile, refusal, will, fragile, and it go downhill. Making one forgetting time, that time to be refilled. They say if you snooze, you lose. I spend my day-days in confuses. Because I blaze all day, unfaith and that's all news. If it's new to you, this is Yara. Red and the blues, don't be used to it. Running mascara, I refuse. Closed doors prevent the outsiders from viewing. But struggling alone makes the tougher pursuing. Dreams, but it seems all I get are sleepless nights. Nightmares, I've been losing the ones and losing fight. Blue birds flew over the fields of sorrow as I left. Seen in the dreams, watching the soul swallow. Left you for more, left the room hollow. Money will fall, a lot more will follow. Take drugs. Yes, här har vi alltså gruppen One Self då med Yara Bravo, DJ Vadim och Blue Rum 13 som utgör den här gruppen. Och Yara Bravo, hon lämnade ju Sverige för ganska många år sedan, men gästa lite då och då. Vi hängde ut på Pustervik för en massa år sedan när de var och släppte den här plattan då, typ 2005. Så det var ett bra tag sedan. Men alltså jag blir bara så arg liksom.
eller jag blir så jävla chockad typ att det finns så jävla bra musik som jag har missat. Vad fan är det här? Alltså det här var så fett. Oh my god, vad jag ska gå och lyssna på det här alltså. Shit. Och det finns en nice, riktigt somrig härlig video som man vill bara åka på skaten och dricka folköl och leva life och hoppa från så här höga klippor. Men shit. Alltså det här var så jävla fett. Wow. Jag bläddrar här nu. Ja, det här är tyvärr promon. Men jag har vinylen här så du kan gå och bläddra lite mer. Men alltså, du borde ha så här bibliotek. Gatuslangbiblioteket. Man får komma hit och låna. Ja, men det är det jag har tänkt. Men det skickas en hel del filer över internet kan jag säga. Men så kan det vara. Men Oneself alltså med låten Bluebird här då på min sjätte plats. Och vi börjar närma oss här. Man känner ändå att det steppar upp, liksom. Nivåerna här? Ja. Ja, men det är nog whiskyn. Ja, det kan vara det också. Det kan vara blandning. Ja, alltså låtarna blir lite bättre för varje klunk. Ja, jag är ju heller ingen van whiskydryckare. Så för mig... Vad hette det, sa du? Whiskydryckare. Ja, jag sa med enkel V. Jag ska se om du bara sluddra här nu. Sorry. Ja, det är så här mumble rap mode på. Ja, nu. Får vi se om du avslutar det här programmet med en freestyle? Ja, tvek alltså. Ja, men hur vill du på låt nummer 5 här? Ja, men nu börjar jag verkligen komma in på mina liksom förebilder också. Verkligen. Eller alla de här är väl det också. Men det är så här, den här personen var också en i det gänget som hjälpte mig i början. Och hon såg mig och hon tog hem mig i hennes kök. Och jag fick spela in mina första demos där. Och har betytt jättemycket för mig typ. Och den här låten är också så himla himla fet. Jag tror också att det är säkert alla kan relatera. Men jag tror ändå så här, speciellt tjejer kan känna igen den här när man bara är så jävla typ kanske lite heartbroken eller ja, totalt bara nere på botten nästan fucking eller fucking kaos liksom. Du har sagt att du vill vara med mig, men det är så svårt att förstå vad du snackar om. Varför ringer du mig mitt i natten? Vi har bråkat redan nu så fuck det. Vi har sagt allt som går att säga. Vi har sagt allt som går att säga. Du har sagt att du vill vara med mig, men det är så svårt att förstå vad du snackar om. Det är så uppenbart hur det borde bli, men kolla hur gjorde vi. Går runt problemet och låtsas som ingenting händer. Och vi har sagt det typ 100 gånger, att allt det beror på din unga ålder. Det får mig att undra hur dåra, hur vi får det att funka, hur dåra. Baby hur dåra, spela för dig när jag säger att det inte spelar någon roll. Vi är tillbaka till början. Vi är tillbaka, vi börjar från början, vi landar på noll. Det är alltid samma samma, du säger samma samma. Alltid samma samma, aldrig samma som mig. Svårt att förstå dig när du inte visar mig något. Vi säger så. Tjena. Ja, här hörde vi alltså Cleo, men vi har sagt allt. Och nu har jag med mig en gäst på luren här. Hejsan, hejsan. Trevligt, trevligt. Vem pratar jag med? Du pratar med Daphne Anders. Precis, och du har ju rappat en herrans massa år. Precis, jag tror att om man räknar så här, typ rappa på skolavslutningen när man går i 5-6, så har jag rappat i 20 år. Rappat seriöst i kanske 15-16. Ja, 20 år alltså. Sen Remedy släppte sin debutplatta 99 då alltså. Det kanske det är. Men du är från Dalarna? Jag är från Dalarna, precis. Det låter kanske inte så nu, men från början är jag det. Var någonstans då? Alltså skogen, verkligen mitten av ingenstans. Det är en liten felstavad ort mellan Borlänge och Säter. Som heter Ulfsittan, men de har inte riktigt fått det rätt på vägskylten. Aha, okej. Okay. Det var en dyslektiker som jobbade ändå. Alltså, det har ju varit så i alla år. Så att det är inte så många. Jobbat alla år, tror jag. Ja. Men vad heter det? Vad har du på gång musikaliskt? Vi har ju en kvinnorap-special här i svensk hiphop. Ja. Så att, jag tänkte, fan, vi måste plocka upp underground-scenen här lite idag, tänkte jag. Nej, men jag har ju rappat
ganska länge på andras beats. Och nu sedan några år tillbaka så proddar jag själv. Och då har jag börjat släppa en del låtar som är mest egna produktioner då. Och de kan man hitta lite överallt. Sen så har jag börjat samarbeta med en kille som heter Lejonhjärta nu, så att vi håller på och ska göra en EP bland annat. Men jag tyckte det var lite kul när du pratade om det här kvinnospecialen tidigare, för att det är lite intressant hela den här grejen med dels hur jävla viktigt det är att det finns förebilder. Och jag har ju pratat med dig om det här förut, om Helly till exempel, hur hon är en skitstor förebild för mig. Å andra sidan, hur fånigt det är att man behöver ha ett kvinnospecial liksom. Att det är så liksom sällsynt inom rap, så att du behöver ha ett avsnitt av det. Men tror du inte att det är så inom andra genrer också, typ? Alltså hårdrock, jättefå brudar inom hårdrocksband till exempel. Ja, nej men också, absolut, självklart är det så. Och tyvärr är det ju liksom musik överlag, att det har varit ganska mansdominerat, och hiphop är inget undantag, självklart. Men det blir lite, det är lite speciellt just den här grejen, att självklart det finns hur mycket tjejer som helst som rappar, tror jag. Men som kanske inte har fått så mycket plats och inte syns. Så därför blir det lite den här grejen, typ hur ska vi hitta liksom vilka är kvinnorna på rapscenen i Sverige? För de har inte kanske syns lika mycket som männen, tänker jag. Nej, så då är det ju det här är ju ett jättebra forum på det sättet. För vi presenterar, Bonbon är ju gästen här ikväll i det här bonusavsnittet. Så hon kör lite mer, kan man säga, den liksom nya generationen, lite så här fräscha unga. Medan jag går tillbaka i liksom historien, men presenterar också lite underground cats liksom, så att förhoppningsvis kan det här avsnittet inspirera brudar och snubbar också att börja söka sig och börja lyssna på mer brudar inom svensk rap. Ja, verkligen. Jag är väldigt spänd på att höra det också, för jag känner att jag är alldeles för dåligt inlyssnad på nya generationen av svenska kvinnliga rappare. Men du nämnde ju då Helly här, som är från den gamla. Vi pratade precis om Lund här. Jag spelade en låt med Rodan från Skåne, från Lund till exempel. Men är det inte ganska chockerande att det finns så få brudar från Skåne då? Jag vet inte, gör du det? Jag vet inte. Alltså, det känns så väldigt så här. Alltså, alla de här brudarna som är med i vågen som man pratar om kommer ju oftast, eller i alla fall bor i Stockholm eller liksom... Fast Helly har väl bott lite överallt, alltså, nu minns jag inte, men hon har ju den här ganska sköna dialekten som är liksom en blandning av alla olika ställen hon har bott på. Ja, hon bodde ju i Stockholm i många år, alltså kanske från 2000 till 2000, jag vet inte om hon bor här nu. Men vad är det som gör, alltså Helly är din favoritrappare av kvinnor i... Alltså på den tiden, ja, för att man får liksom ta det lite i kontext. Som sagt, jag lyssnar inte så mycket på svenska kvinnliga rappare idag, för att jag lyssnar på lite en annan typ av hiphop som jag hittills inte har hört någon tjej i Sverige köra. Men hon var ju den extremt stora förebilden då, och när jag lyssnar på hennes låtar i efterhand, nu när du pratade om det här avsnittet, så letade jag upp lite musik. Och jag tycker hon håller så sjukt hög nivå. När man lyssnar på hennes första sån här öronknarkskivan, och så lyssnar jag på min favoritlåt med henne, Helly, alltså det heter samma sak som henne själv, ja. Som var med på Ordkrigplatta, jag minns inte, men typ 2000 någonting liksom, och bara hör hur hon rimmar. Jag tycker hon är helt enastående, för att det är fortfarande idag så hör jag inte så många brudar som riktigt håller den textmässiga nivån. Och visst, det här är från en epok när det var väldigt vanligt med skrytrap, och det var lite så här rim och onani och så vidare. Men hon gör det som jag tycker är liksom det finaste med rap. Alltså på Öronknarkskivan så har hon ju också låtar som är temalåtar som handlar om andra saker. Men hon går inte ifrån tekniken. Hon är superskilled, som både kan leverera teknik, alltså bra bars, och ett tema. Och det känner jag att jag saknar lite grann. Ja, tyvärr strök ju prestationsångestlåten här på foten, som är kanske min favorit med Helly. De verkligen bygger upp ett helt så här metatema över att hon får prestationsångest över den här låten som hon ska skriva till den här plattan. Vilken är den? För den har inte jag hört. Den är från Ordkrig. Nej, den är från, kanske är från Street Zone-samlingen här, typ. Okej, men det tror jag har missat i sådana fall. Ja, du får höra av det. Jag tror jag har allt med Helly, så ska jag... Ja, du får skicka. Men som sagt, vi har ju bollat en hel del rap, du och jag, över nätet. Och jag sneglar ju mycket på England, och jag blir ju liksom, jag blir ju lite så här svartsjuk att de, alltså
vet, så här, de kan ju samla 10 brudar i en studio som bara rappar i så här 45 minuter nonstop och helt toka liksom. Det är ju det man vill ha på något sätt i Sverige också. Och du fick ju den här skivan med hon Lay Full Stop från Manchester här. Ja, just det. Alltså helt galen. Och så har jag lyssnat lite grann på Little Sims idag också, som är också helt crazy. Så det finns. Det finns hur mycket som helst. Men som sagt, vi ska rulla vidare här på listan, tänkte jag. Men om man vill hitta din musik, vad ska man bege sig någonstans då? Där det finns musik, så Spotify är väl ett bra ställe att börja på. Eller Soundcloud eller var som helst. Och då heter jag Daphne Andas och det stavas med F och Andas som i Andas. Grymt. Och ja, vi ska glida in på min femte plats här, Fröken B. Oh, gud, från Ulricehamn. Hon håller ju på än idag, släpper fortfarande vinyler och så vidare. Ja, vi började typ samtidigt, tror jag. Ja, så du har en relation till henne då? Nej, inte alls, men jag bara tycker att det är kul att det är någon jag känner igen. Grymt. Men stort tack för att du var med här i Gatuslang, så rullar vi vidare med Fröken B här på plats nummer 5. Snurrar tider varv fast en världen stod blickstill. Jag fattar då du kommer bli mitt all, som om jag knappt funnits till innan. Så stark och skör, du var mycket mer än jag någonsin kunnat be om. Jag grät för allt du ska få uppleva, för allt du måste gå igenom. Och jag såg hur du drog efter andan, har aldrig varit så rädd. Men född med näven i vädret som din mamma, nej, har aldrig varit så beredd. Jag ska slåss för dig, slåss för dig. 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 Tro mig. Yes, här har vi då alltså Fröken B med låten Slåss för dig, som gästas av Melody, eller Meldia, hur det nu uttalas, sångerska från Göteborg. Hon är från Ulricehamn från början, Fröken B. Jag tror hon har flyttat till Småland, ut på landet också. Sitter i en studio. Jag har faktiskt fått ett sms som jag ska... Hon håller på med någon workshop ikväll. Hey. Så att hon kunde inte vara med. Så att jag har ett litet sms som hon vill hälsa Gatuslang-lyssnarna, som jag tänkte läsa upp. Eftersom hon kör mycket separatistiska workshops. Ja, så. Så hon skriver så här. Ofta när jag kör separatistiska workshops önskar jag att jag slapp göra det. De är ett bra medel, men de är inget mål i sig. I den bästa av världar hade de inte behövts. Men vi är inte där, än. Jag tänker att det kan vara samma med det här avsnittet. Alltså det vi spelar in här i Gatuslang. Yes. Då. Jag ser fram emot att lyssna på det. Men jag önskar samtidigt att det inte fanns. Att det inte hade behövts. Och sen har hon valt då sin favoritlåt. Och det är såklart omöjligt att välja favoritlåt, säger hon. Men jag måste ändå lyfta Knäppa mina fingrar med Linda Pira. Den är ju eld, säger hon. Ja. Men du har ju redan haft din Linda Pira-låt här. Så att, den fick stryka på foten. Ja, men alla vet den här låten ändå. Ja, exakt. Oerhört viktig. Vad betyder det något för dig? Ja, alltså det var nog typ precis där som jag verkligen... Vi snackade om min blogg innan. Det var nog verkligen där som jag bara, vad fan håller jag på med? Jag vill göra det här som de gör, 100%. Jag blev jätteinspirerad. Att det var nog där jag började så här kasta bloggen och börja tänka att så här, fan, jag kanske också ska göra det här. Så den har betytt jättemycket för mig. Och alltså remixen, såklart, jättemycket. För att det var så många med. Och jag visste inte ens att alla de där fanns. Och det var nog många som inte visste det då. Ja, verkligen. Och jag tror att så här, alltså media och så, alltså så mycket som den lyftes. Mm. Alltså vilket genomslag den fick. Alltså det är sällan låtar ha så mycket genomslag. Du hade också Hör med Bay för mixen. Ja. Med en hel drös. Och det som är jävligt coolt med den är ju liksom att det är brudar som inte normalt sett rappar. Typ som Senna Bosey eller Sabina Dumba. Ja, ändå bara kommer in och lägger något för att det är kul. Ja, alltså jag hade ju väldigt gärna... Alltså jag hade ju velat höra vad Sabina Dumba skulle kunna ta rappen. För att jag såg henne på Latin Kings.
jubileumsspelning inför Skuggan av betongen, där Cleo också var med. Ja. Men både Cleo och Sabina Dumba. Men alltså, Sabina var hon var helt sick alltså. Men hon är ju helt sick. Men det är, ja, ska man rappa så måste, eller kan man rappa så ska man rappa. Det är det. Som Mackan säger, kan man inte rappa ska man inte rappa, punkt. Men kan man rappa, då ska man fan rappa alltså. Ja, men jag kommer ändå så här som fritidsledarperson komma in och säga bara, kan man inte rappa så ska man göra ändå tills man kan, om man vill. Förstörde jag hela din podd nu? Nej, då kommer jag in och bara, nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Som är det nästa track. Ska vi smälla på den? Eller? Kör. Den är ju liksom så jävla färsk. Alltså. Den kom direkt från ugnen. Den är extremt färsk. Alltså. Du kollade på mig oroligt när jag sa att den var med i min lista. Alltså, jag tog smör, ens kommit ut? Jag tog smör på låten och smöret smälte på låten. Alltså. Nej, nej, nej. Vem är han? Vem är det? Ingen land, spelar inga spel. Idiot, knullar han honom med? Ingen man, ingen kung, han är ingen chef. Nej, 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 nej. Han är bajs, han är sned. Walla, vi blir bara fler och fler. Ta det nu, inte sen. Kommer ställa till en scen. Lova, jag är redan efter er. De har börjat debattera om mig. Jag tar det som en komplimang, right. De hör mitt namn och de tänker åh nej. Men ingen vågar träda fram. S i rockärmen, bulletproof baby är på armen. Flowet är Syrien, ni hör det på värmen. Vann en guldbagge, nu de vill vara bro, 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 bro. Låt dem be till en helig mor. Nej, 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 nej. Vem är han? Vem är det? Ingen land, spelar inga spel. Idiot, knullar han honom med? Ingen man, ingen kung, han är ingen chef. Nej, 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 nej. Han är bajs, han är sned. Walla, vi blir bara fler och fler. Ta det nu, inte sen. Kommer ställa till en scen. Lova, jag är redan efter er. Jag gick från stor till att bli en livsstil. Okej, här har vi alltså den färska låten Nej, nej, nej. Med Silvana och såklart Jelassi. Precis, som gäst där. Får man ha så här nya låtar med på Gatus Langs bonuslista? Ja, det får man. Det är så. Du blir orolig, du vill att det ska vara så. Ja, men så här, du kanske vaknar upp här om 4-6 veckor och bara... Den håller ju och inte. Jag bara, nej, nej, nej. Varför tog jag den? Men du får ha ändå någon typ av känsla att den här är ganska tidlös, eller? Nej, men jag kände direkt att den här var så fet. Det är också, jag vet inte, det är hela texten, allting. Och sen att Jelassi gästar. Och jag tror Jelassi verkligen är så här, alltså, hon är ju redan, men jag tror hon kommer blåa så jävla, jävla stort snart. Så jag tror, ja, nej, jag vet inte. Men hon har inte så mycket låtar ute. Hon har gjort en sololåt hon släppt med video, eller? Och så typ en gästning bara. Ja, det är oroligt. Men du tror ändå att... Jag tycker hon är så, jag vet inte, det är någonting med henne och hennes verser och hur hon leker. Och så. Hon känns, hela hennes liksom, jag vet inte, hon känns så jävla obrydd. Hon känns så här, hon har så här star quality, tycker jag. Man kollar bara hennes videos i typ Instagram. Så hon är så chill på något vis. Jag vet inte. Jag tycker vi hoppas att, vi får hoppas att hon grindar på. För att det tycker jag är ganska så här symptomatiskt. Det är väl i och för sig också bland män också. Men det är många så här. Dita släppte en soloplatta. Pesci släppte en. Eller så här. Det finns Fröken B har släppt massa. Men det är många så här Dead, Lopez, Majo. Alltså det är många som har liksom släppt en platta. Och sen men man bara... behöver fortsätta pusha den liksom. Det är ja, det. Liksom Febben har ju bara släppt en platta. Så alltså vi måste ju ha en ny platta med Febben snart. Det är så sjukt att det bara finns en platta. Alltså va? Och hon har ju hur mycket material som helst från 90-talet som aldrig släppte så här massa demos. Alltså fattar du hur många som sitter och längtar på sådana saker liksom? Jag ska spela en liten osläppt juvel med Febben här bara för... Bara för, gud, kör. Bara för headsen. Fort kan vi, innan du ångrar dig. Ja, så kan vi höra hur Febben lät 1996. Me get open, put my cypher on the rifle. You watch me doing this shit, and now you're losing the saliva. He's wiping off, I guess I'm hygienic. Oh shit, I'm freaking my style, I'm schizophrenic. From the cool, calm, collected, to the impatient. From clean to dirty,
Really I'm like switching dimensions. They took me to the doctor cause they thought I was insane. Yeah. I guess I'm underground cause I don't sign no autographs. My lips are so sharp and slice up the mic in half. Come on and test if you wish. Make a cypher right for draw with along with you. The only thing to hold you up would be your bro. My style is ridiculous. Bringing out your weakness. You think you're ill, but that's just another sickness. Don't you realize, recognize? No need to water dies cause I'm messed up. But you're fucking is with a nice word. I ain't no joke, so recognize my name. Niggas try to step, but then my rhyme give a pain. Shenanigans on the rise, most recognized. We never. Ja, så där lät Feven i Shenanigans 1996. Det här var så nice också. Precis när du började första klass där droppade hon. Shit, vad sjukt. Ja, det var mäktigt med Feven där. Och i samband med det så har jag faktiskt fått ett sms från Gatuslangs bonusgäst nummer 10. Arefe från Göteborg som, hon håller på att skriva på en bok om hiphop historien i Göteborg. Och hon gillar ju både att prata och att skriva. Så att, men ska jag läsa hennes sms också då? Mm, jag frågade om inte hon ville ge något. Jag tänkte så här, vi måste ha lite, men det är lite roligt att jag är snubbe och sitter och läser det här. Men vi kör. Det är asfett. Jag älskar att folk har skickat sms här. Då. Ja, exakt. Men man önskar ändå att det, alltså, typ, det borde ju finnas någon brud som gör en sån här podd med alla hiphopbrudar. Verkligen. Och ge det perspektivet en som liten... inte jag kan ge liksom. Det, men folk sätter krav på mig att jag ska syster, liksom, att jag ska... heter det dotterbolag till Gatuslang. Ja, exakt, ett systerbolag får det bli. Precis. Syrran. Syrran, ja. Ja, men så här skriver Affe i alla fall i sitt SMS. Citat: ett stort shoutout till alla kvinnor inom svensk hiphop, inom alla element och positioner. Tack för det systerskap som ni gett mig genom åren. Utan er hade jag inte blivit den kvinna jag är idag. Ni inspirerar mig varje dag på alla sätt. Jag vill skicka en speciell hälsning till Fröken B, Peshi, Nabila och min forne vapendragare Elinor Askmar för allt ni gjort för mig både inom och utanför hiphopen genom åren. Ni är personifieringen av each one teach one för mig. Fett mycket kärlek också till mina barndomsvänner Milla och Leia som var mina ständiga följeslagare när vi röjde på Fredmans hiphopkvällar back in the days. Jag hade velat skriva så mycket mer men min lilla valp vaknade precis och vill busa vidare. Massa kramar från Göteborg och Hisingen. Ej, vad fint alltså. Ja, och det var oerhört mycket hjärtan och smileys och såna sköna grejer i det också. Alltså copy paste på allt det där om att fan vad viktigt det är med alla som kör. Alltså vilka förebilder det är. Verkligen. Ska vi dyka in i en förebild? Ja. Så, alltså bland de coolaste människorna jag vet i det här landet. Jag snackar såklart om Mapei. My nuts, watching vixens in them videos while shaking they butts. I do nothing in the day like just be scratching my nuts, watching vixens in them videos while shaking they butts. I do nothing in the day like just be scratching my nuts, watching vixens in them videos while shaking they butts. I do nothing in the day like just be scratching my nuts, watching vixens in them videos while shaking they butts. Shaking they butts, shaking they butts. I ain't giving him no loving, I be feeding my gut. Eating chicken in the kitchen, he ain't busting no nut. I ain't giving him no loving, I be feeding my gut. Eating chicken in the kitchen, he ain't busting no nut. Busting no nut, busting no nut. Här har vi alltså Mapei med Video Vixen, basutbudet, mackan på produktionen där. Och det är alltså 2007. Alltså, futuristisk stil. Man vill bara fortsätta studsa på det här bitet. Och
Jag vet att jag har sagt det förut, tror jag, men jag tror att Timbuktu har pratat väldigt mycket om Mapei. För hon var förband till honom på hans turné. Och hur jävla genialisk hon är. Och jag fick ju verkligen... Jag fick se det på Gatusland Classics-releasen i oktober här 2018. När vi släppte. För då dök hon upp helt oannonserat och kom upp och bara typ döda hela jävla showen. Alltså. Det var så här. Och det var inga dåliga live-uppträdande den kvällen. Men hon kom ju upp och bara freestylade ut den på när Large bara mixade ihop massa beats. Men alltså Mapei, fan, gör mer hiphop. Gör mer rap. Alltså, snälla, så här. Gör det. Alltså, hon har för mycket... talang och för mycket skills för att inte göra något. Och hon har ju spottat sen hon var liksom, jag vet inte, 12-13 i alla fall. Nu så kan att hon göra lite som min den här nya generationen. Starta ett litet rap-projekt på SoundCloud bara, så vi kan få njuta vi som vill ha liksom. Ja, men eller exakt. Ja, men alltså, hon är så lekfull, hon skulle kunna hitta, ja, på, hon skulle säkert kunna liksom, alltså hon kan ju säkert köra vilka stilar som helst också, känns det som. Hon hade säkert, hon är så jävla begåvad. Ja, du kanske såg den här Gada remixen när hon står på plattan. Ja. Där kommer hon in och lägger en livsfarlig vers. Alltså. Hon är sjuk. Alltså, min stora sorg i livet att jag missade det här som du berättade om nu. Jag får inte hålla för öronen, för jag blir så här sorgig själv. Ja, speciellt tråkigt eftersom datorn när vi spelade in hela live-showen blev stulen på, nej, efterfesten. Så att vi förlorade, sant, allt live-material. Fy fan, jag blir skitarg. Så, kan någon lämna tillbaka den? Om du lyssnar på det här, fucking skärp dig. Ja. Karma kommer ta sönder det annars. Det är lika bra att bara gå och lämna tillbaka det. Men det finns något vackert i det temporära också. Det är att det. Någonting... dyker upp och sen bara försvinner. Det är också nice att det inte alltid finns på YouTube för alla att titta på i evighet. Fast jag tycker fan att allt ska finnas på YouTube. Ja, gå in och läs din gamla blogg. Bonbons gamla blogg. Vad är adressen? Gör inte det. Den finns faktiskt inte ens längre. Den är locked up. Aha, så den dödade du då? Då kan du inte stå för dina ideal här. Jo, det kan jag, men det är lite skämmigt. Det var lite tonårs. Ja. Eller lite... Det är pinsamt att det var inte tonår, men det var lite tonårs. Du var fyrtis lite för länge, eller? Ja, jag tror det. Ja, men nu börjar det bli riktigt spännande alltså. Mm. Nu är det prispallen. Ja, shit. Och jag ser ju att du har brutit mot mina gyllene regler här. Va? Ja. Vad är det här för regel? En artist. Det här har inte du berättat för mig. Det här är nya, det här hittar du på nu. Man ska nu bara ha en artist en gång i listan. Alltså, aha, men det har jag brutit, ja, men det sönder vet du. Alltså. Ja, du har svikit i idealet här i Gatusland. I'm sorry you guys. Men någon är så här tung, då, ja, ja, är det inte så att regler är till för att bryta oss också? Ja, och du kommer ju från trap-scenen, är ju helt utan regler, eller hur? Det är den. The breaking the rules. I'll give a fuck, jag kommer lägga den här. Ja, det är lika bra att köra för det alltså. Ja. Men vill du presentera låten? Alltså, eller ska det här, vi... Ja, men alltså, det här är den sexigaste jävla låten som finns, tror jag. Vad är en sexig låt då? Man blir lite sugen. Blir man det? Eller sådär, jag vet inte. Ja, alltså, det kan vara, jag hör dig när du säger att det är en breakup-låt, men jag tycker mer att den är sådär fett sexig, att någon är sugen, sådär. Jag tycker hon har lite mer sugen här låtar än den här. Ja, det har hon också, såklart. Slutsla ner. Nej, men det är någonting med den här hela liksom känslan i den här låten. Nej, den är så fet. Ja, vi ska ta reda på vad det är du pratar om helt enkelt. Ska vi se om vi blir sugna här helt enkelt. Ingen vet om oss två. Det var jag och han. Det är så svårt ibland att inte hålla hand i hand. Men det var det vi sa. Det är fucking svårt ibland. För jag är så kort på hand, jag skriver fucking låta man. Ja. Jag brukar tveka om, men du är mycket bättre boy. Vi har varit nakna jättemånga nätter boy. Vi brinner upp och jag är mjuk. Jag får komma i din famn innan vi två tar slut. Kanske är det bra att de inte vet. För nu är du och jag i hemlighet. Okej. Kom, vi leker så länge vi får. Så länge vi vill, så länge det går. Jag kan hålla dig hårt, du kan vara i min famn. Det snurrar i min skalle, kan du vara min? Det var inte det vi sa, men jag ändrade det jag sa. Och det kanske är lika bra. Det kanske är lika bra, lika bra. Så fuck är svårt att hålla oss till det vi sa. Det kanske är lika bra, lika bra. Det gör mig helt ärlig, tänker på det varje dag. Det kanske är lika bra.
sa. Det kanske lika bra, lika bra. Det gör mig helt ärlig, tänker på det varje dag. Låt mig måla upp en bild. Ja, det var det här, var alltså Cleo tillsammans med Adam Tensta och låten Lika bra. Den är så jävla fet. Men förstår du vad jag menar? Mm. Är det Cleos bästa låt? Nej, alltså. Jag tycker fan det. Jag vet inte, jag kanske har så jävla stor relation till den här låten bara. Men det är svårt, alltså. Cleo har gjort mycket bra. Alltså, jag hade nästan kunnat lagt Älska någon. Men den var lite för ny, tyckte jag, för att ha med på en sån här lista. Alltså, du är så old school. Nej, men jag skulle kunna göra en lista med bara Cleo, tror jag, till och med. Cleo topp 10. Ja, ja. Alltså, det finns så mycket, mycket bra låtar, både på svenska och engelska, som hon har gjort. Ja, vi hade ju kunnat ha ringt och hetsat henne. Mm. I podden här. Men hon är ju nybliven tvåbarnsmamma här. Så ja. Hon kan gott få ligga och chilla lite. Ja, det. Om det är någon som är värd att få chilla lite. Så här, fan. Ja, eller det är förmodligen inte så mycket chill där. Det är nog mycket att stå i. Alltså. Ja, det är den. Men hon är tillbaka i Norrland nu, eller? Nej, de bor väl, hon och Freaky. Bor inte de i någon liten stuga ute, liksom, utanför Stockholm någonstans, tror jag. Det perfekta livet. Jag tror det. Ja. Ja, men Cleo har ju gått från klarhet till klarhet, kan man säga. Jag battlade ju henne på WoW 2004 typ. Men gud, vad modigt. 2005. Hur gick det? Jag körde ju över henne såklart. I don't know. Nej, men alltså, vi var ju unga och dumma på den tiden. Och tonåringar. Och det var ju liksom våra första grejer typ. Mm. Man får väl avgöra. Går det att hitta fortfarande? Det går nog inte att hitta. Men jag har det på hårdisk. Jag kan spela upp det för dig. Ja. Det var ju så jag lärde känna Kaplan till exempel. Ja, han är ju med på den låten också. Det är Kaplan och Cleo. Han gjorde en disslåt till mig. Alltså, finaste. Shoutout till Trainspotters också. Ja. Tack för att jag och Ira alltid får vara med er och leka. Shoutout till Kaplan alltså. Alltid på G. Okej, när vi är inne på Cleo då, så kan vi gå in på min brons. För där dyker hon upp. On the table, I know you fight this mode. There's been no control, then only having your own. See, I'm a lie when I want to be. When a lie only makes the situation flow better. I'm no better, not ever, not trying to be, but I wish. Shouldn't crush things so easily, like it is. The boy is handling me badly, and people think I'm bitch like, what the fuck, you so angry, I wish I never told him what I was thinking. Cause my honesty is apparently making me stupid, I'm sinking. This shit is fucking making me nauseous. Forgot what the cause is. Awful, I'm off it. Running around in circles like I'm in a marsh pit. Throwing my fist round, thinking I'm ending up in a coffin. I'm off it. Yeah, this the best I get. Nobody taught me to stop or to rest my chest. See, I'm alive, I say I don't. But I will, because that boy should never know. See, I'm alive. Ja, här har vi alltså Cleo tillsammans med Kristin Amparo. Och det är väl Academics på det här giftiga jazzbitet. Alltså, Academics. Älskar den här videon också. Så jävla bra stämning. Så jävla fin. Men var det Kristin och Cleos första samarbete där? Kan vara, eller? Det kan det kanske vara. Innan de gjorde den här EPn som har några riktiga bangers också. Ja, den var ju helt sjuk också. Ja, men vad kan man säga om Cleo då? Mer? Alltså, som himla förebild, tänker jag. För så himla många, tror jag, både tjejer och killar. Alltså, hon är så tung och bossig och man blir nästan lite rädd. När hon kör alltså. Nej, men skittung alltså, wow. Jag hittar inte ens ord. Hon är verkligen i topp här. Hon är topp. Här har hon klarat sig internationellt också, tror du? Ja, det tror jag absolut. Ja, vem har hon varit? Vem är hennes motsvarighet i USA då? Men gud, vad svårt.
Vad tycker du? Alltså det är inte lika, det är inte lika klockrent som Linda Pira tycker jag. Henne kan man liksom applicera på någon men av de här. Men det är inte samma. Jag tror att, gud vad svårt. För hon är ganska spretig. Alltså rent, även om hon har hängt mycket med Broken Tipsy så är det lite andra. Mm. Men jag ser ju oerhört mycket fram emot i hennes gatuslang avsnitt. Så är det många som har snackat om den här plattan med. Hon pratar om att hon ska göra en platta med Academics. Alltså jag, så, en Cleo-platta med Academics alltså, är det jag, inte... snälla det är A$AP Rocky. Alltså, det är ju mord. Är det stående A$AP Rocky där eller? Jag tror det. Grymt. Ja men på plats nummer tre, Cleo och Academics med Sad Don't och Kristina Amparo gästar på sång. Och ja, det är silver på din här alltså. Shit, vi är på silvret alltså. Ta fram silvret. Är du redo för det här eller? Och käka. Ja, alltså det här... Vad ska jag säga om det här? Det här är också väldigt nytt. Alltså, den här rapparen är jävligt ny. Liksom. En rappare jag skulle vilja hänga med, tror jag. Ja. Har du hängt med henne? Eller? Nej. Fan, alltså, jag vill det så jävla gärna. Du vet, jag går in på hennes Instagram hela tiden och bara tycker att hon är så jävla skön. Om hon hör det här, så ja, det här är en inbjudan till en kompis dejt. Exakt, nu har jag fått i oss lite whisky här. Kan vi kalla den? Gällan, kan vi kalla den för det? Ja, Gällassi. Du är välkommen att dricka whisky och unna dig lite gött med mig och Bonbon här framöver. Det är bara, snälla, vi vill hänga. Vi är också konstiga. Eller hon är inte konstig kanske? Jag tänker att det är både och. Ja, vi är konstiga. Eller du, är jag konstig. Är konstig i alla fall. Det är inte konstigt. Nej, vi att man är lite konstig. Vi lyssnar på det här helt enkelt. Oh my god, det är så bosatt. Shit. Du vet jag är någonting högre än någonsin. Rulla upp med Zuzu, helt gitt, pjum pjum, inte konstigt. Du tror du någonting, du är sämre än någonsin. Bitch mig, du är all fake, sticker som popo, inte konstigt. Bro, jag är lallig, kurs på min tallrig. Min blick, den är kattig, stanna eller stick från min ansikt. Ja, oh, jag är konstig, lämna mig bro, jag är gitti. Testa mig bro, jag är fitti. Skicka dig Mona med Ginny. Livet är tjafsigt, 2017 var taskigt. Men det löste sig faktiskt. Jag var smart, jag var taktisk. Ingen här är problemfri. Det är bättre att vara ärlig. Jag är snäll, jag är härlig. Säg ärligt. Har du någonsin torska på Azzy? Du har Miga, du har Jazzy. Du har Poppe, du har Landy. Du har Rackan, du har Smiley. Stressly plus för mycket fritid. Drömmer om påsar med cash i. Drömmer om papper med gräs i. Inte konstig, siv jag mig stressig. Du vet jag är någonting högre än någonsin. Rulla upp med Zuzu, helt gitt, pjum pjum, inte konstig. Mitt gäng den är stilig. Det är bara kolla på Wiley. Kolla på Ali, kolla på Wasi, kolla på Sherry. Yeah, där har vi alltså Gällassi och låten Inte konstig som... dök upp som ett stjärnskott på den svenska rapscenen 2018 på DJ Black Moose där med Dida, Ossi och Gällassi 20 Lax. Ja. Sen har hon också varit med på 10 år och mixarna med Vinter och nu är hon med på Silvanas nya platta. Och det här är hennes enda sololåt ute. Det är så sjukt, den finns inte ens i Spotify väl? Så jävla skönt alltså. Alltså älskar. Soundcloud! Alltså. Finns den på Soundcloud eller? Jag vet inte, jag har en Soundcloud, jag har inte ens kollat. För YouTube. Alltså YouTube, snälla fixa så man kan lyssna på musik och typ skicka ett sms samtidigt. Men jag har en app som du kan få. Är det så alltså? Ja. Men jag trodde de hade dödat den appen alltså. Nej, jag lyssnar på den idag på vägen hit. Oh nice, ja, men för det fanns massa appar förr i tiden. Ska jag säga vad den heter? Eller kommer de ja, shut tipsa gråtslang lyssnarna om hur man kan hålla igång. Lyssna på YouTube-grejer men också stänga ner YouTube i luren. Medan du lyssnar så ska du ladda ner appen Player IL. Alltså Ingvar Larsson. Okej. Grymt. Isterband lever på dig. Player IL. Yes, hämta. Grymt. Det är mina kids i fritid. Så kan du pumpa Gällassi och skicka sms hela dagarna. Jajamän. Mäktigt. Silverplatsen här då i listan. Ja, min är lite mer laid back.
Men den handlar om allvarliga saker. Den handlar om svartsjuka. Jag kan allt om svartsjuka. Är du en svartsjuk person? Extremt svartsjuk. På vilket sätt då? Jag tror det är kopplat till så ADHD också. Man blir galen. Alltså. Du har ADHD. Jag sa till dig att min data var trasig, att jag inte kunde spela upp mina nya grejer. För att min snubbe kastade min dator i golvet. Det är den typen av svartsjuka. Alltså du kastar saker över? Ja, men det var han som kastade data. Men ja. Men du är sönder porslin och glas? Ja, och... jag slog sönder. Ja, absolut. Men vad kan det vara då? Utan att läcka för mycket av ditt personal life. Typ. Vad var det senaste du lackade över i svartsjukedramat? Jag vet inte. Säkert någonting som jag hittar på själv i mitt huvud på Instagram eller någonting. Så bara, du likar den här brudens bild på Instagram. Varför gillar du den? Va? Nej, jag måste skärpa mig. Gå terapi eller någonting. Ja. Det där är inte nyttigt. Alltså. Nej, du får ta och lyssna på den här låten helt enkelt. Petchy med Jealousy. Så kanske hon kan reda upp någonting. Vi lyssnar på den nu tror jag. You know, sometimes it all comes back to me. Am I supposed to feel like this? I don't know. You tell me. And yes, it's me drifting over those night clouds that be lifting aimlessly when times our hopelessness be shifting. Hawking instinct searches tirelessly for meaning. The truth of CEF, I know directions to start seeking. But now I'm meeting quietly in times of loneliness, hopelessness. He yearns to find the worth and happiness of comfortness. Unless I gaze endlessly through eternity of blackness and factors, that is what envelops them to be. Yeah, can I see the light? Can I feel delight? Can I feel alright? Can I be alright? Can I be a bride? And then off again, just to return back to haunt again. I feel it all again, a aching heart again. Then search for familiar sounds to comfort and console. Be alert, you lose control. What's it worth? You still ain't hope. Yet it's on my balloons, me. It ain't nothing I can change. It's on my balloons, me. Am I the one who have to change? We're bright and lights, come darker shadows. You know, you scrape the bottom of a larger barrel. The more to lean, I felt to me. The more I care, the more I feel is too much jealousy. We're bright and lights, come darker shadows. You know, you scrape the bottom of a larger barrel. The more to lean, I felt to me. The more I care, the more I feel is too much jealousy. Hear me, understand me, can't be speaking in silence. Why don't you feel me? Ja, det var lite peshy helt enkelt med låten Jealousy. Och det är ju ett antal år sedan den här EP:n kom. Den här var så fin, jag hade inte hört den här heller. Nej, från hennes första EP på Streetzone och typ 2002 kanske, någonting i den stället. Och nu är det ju riktigt spännande alltså. Alltså det är sjukt när jag ser vilken etta vi har alltså. Men vi ska ju rabbla ner våra listor, tänker jag. Men då var det ju du som började helt enkelt. Det är du som får premiera nedräkningen från plats 10 till plats nummer 2. På nummer 10 har vi mig själv. dryg tjej. Bonbon x Ira x Dreamy, where you at? Sen har vi på 9:e plats Naomi, FMS. 8:e plats Adriana. Brr, brr, brr. Jag tappar nästan redan. 7:e plats Linda Pira, bang bang. Och sen har vi 6:e plats Remedy, How I Roll. På plats nummer 5 Cleo, Vi har sagt allt. Nummer 4 Silvana feat. Jealousy. Nej, nej, nej. På plats nummer 3 Cleo feat. Adam Tensta, Lika bra. Plats nummer 2 Jealousy, Inte konstigt. Och min lista ser ut som följer då. På plats nummer 10 Melinda Vrede med låten Knäckt av en brud. På plats nummer 9 Nene Cherry tillsammans med Gangstar Soul Sassy. På plats nummer 8 har vi Feven Hypocrisy. På plats nummer 7 Rodan med låten In Love. På plats nummer 6 Oneself med Bluebird. Och på plats nummer 5 Fröken B Slåss för dig. På plats nummer 4 Mapei Video Vixen. Och på plats nummer 3 Cleo och Academics tillsammans med Kristina Ampar på låten Say I Don't. Och på ärofylld silvermedalj har vi Pesci med låten Jealousy. Alltså nu är det så jävla spännande. Eller hur? Ja. Det är riktigt. Men vad känner du när du har en lista där? Visst kissa min lista, din lista i ansiktet? Aldrig i livet, det är tvärtom. Är det så? Tillbaka kaka. Men som sagt, ni gatuslanglyssnare som lyssnar på den här.
Jag vill ju veta vem vinner den här matchen. Men de kommer ju rösta på dig. Det är inte helt säkert. Men jag kommer kasta in alla mina fanbase. De kommer komma in och skrika. Precis. Men vad saknar ni för låtar på den här listan? Det vill vi också veta, eller hur? Alltså jag kan säga att jag själv saknar också låtar på den här listan. Alltså man vill pressa in lite fler. Ja, jag har ju min kuttlista här i en mapp. Och jag ser ju det är riktigt vassa låtar alltså. Så att vi kanske få tips om mer. Men i samband med det här avsnittet kan jag också påminna er om att det kommer en YouTube-lista med typ alla musikvideor som svenska rappare av kvinnligt kön varit med på genom tiderna. Jag kommer också lägga upp en Spotify-lista med alla hiphop-låtar gjorda av brudar. Det är någonsin. Så fett. Så att det är ett antal hundra låtar. Så att jag gör jobbet åt er där ute. Så att det är bara, ni kan inte komma och klaga att det inte finns några brudar eller att det inte finns att inte ha koll, för att det kommer ni kunna få om ni studerar de listorna helt enkelt. Så gå och hämta den här listan och skicka den till alla ni känner, okej? Så är det. Alla. Men du är ändå nöjd med din lista. Ja, jag tycker det. Du hade lite ångest innan. Jag hade lite ångest, men det där var det där man skulle lägga sig själv. Men jag tycker ändå att det får vara så liksom. Mm. Armine. Okej, ska vi köra din etta här nu då? Ja, vill shit. Du säga något innan eller efter? När jag hörde den här låten så dog jag. Alltså jag dog. Och uppstod som fucking, I don't know. När jag hörde den, den fuckade upp allt. Allting som jag tänkte att, du vet, struktur. Hur ska det vara? Ramar. Hur gör man? Hur rappar man? Vad säger man? Hur flowar man? I was like, what the fuck? Okej, jag kan göra precis vad jag vill. Men det är en svår låt att köra live, va? I don't know. Ja, men vi tar och lyssnar på det helt enkelt, eller? Let's go, let's bounce. Yeah! Hey, Imam Cobain, gör din comeback game. Vänta, vi kör. Hey, Imam Cobain, say my name. Sätt dig på min vein, sätt dig på min vein. Hey, Imam Cobain, jag är din cocaine. Hey, din tjej älskar mig. Jag sa din tjej älskar mig. All right. Jag ser inga vita duvor flyga över deras Jumanji. Jag går MIA på dem, lyssnar bara på Matangi. Jag droppar klassik efter klassik. Fucking whitey. Ja, dina vita tårar svarta. Sudda flinet från ditt ansikt. Sudda flinet från ditt ansikt. Flinet från ditt ansikt. Din analys är fucking. Sviper över som en tsunami. I min kamikaze. Man, I'm on my posse. One of the interesting things about Nirvana that you don't really talk about that much is that you're very concerned about sexism. Ja, känner du dig nöjd med din första plats här, eller? Ja, jag tycker den är helt sjuk. Alltså på alla sätt. Den är så här viktig. Hon säger viktiga saker. Den är helt sjuk. Ja, den här förändrar hela mitt sätt att typ skapa. Så för mig är den här jätteviktig och jag tror för många, många andra också. Punkig approach till hiphop, måste man säga. Ja, men jag gillar så här skrikigt och sjuka grejer. Det var alltså Silvana Imam och låten Imam Cobain. Ja. För någon som inte har hört den. Den, ja. Den släpptes på SoundCloud, gjorde du inte det? Ja, jag tror det, men det finns ju Spotify också. Exakt, den är väl från en av hennes andra EP. Jag tror det, ja. Precis. Men jag gillar hennes första EP bäst, alltså. Den är också fet. Alltså overall. Liksom, det mesta av vad hon har släppt är ju helt sjukt bra. Vad är det som gör Silvana till en sån viktig person? Jag tror bara så här, hela hennes så här, typ råhet och hårdhet och det hon har haft så viktiga budskap. Och det känns som att hon också, många andra, Cleo och alla de här, men jag tror Silvana, nästan tror jag starkast av alla, har öppnat upp liksom ögonen på väldigt många och sagt mycket grejer som har behövt sägas. Och jag tror hon sa också i någon intervju att så här, hon tar mycket av allt det här nu så nästa generation inte ska behöva ta ansvar för allt det här. Så det känns som hon har varit jätteviktig för svensk hiphop och överlag. Den här låten tog ju henne. Hon var med i, vad fan heter han, det här amerikanska? Sway in the morning. Hör du med Sway? Hör du med Sway? Ja, men bara det, liksom, att hon sitter där helt plötsligt och snackar om det här och liksom hur viktiga grejer som folk av någon sjuk anledning inte har fattat än. Liksom.
Så ja, hennes röst har varit jätteviktig för många. Och det verkar som hon klarar sig utan RMH här nu då, som har lagt ner. Hon har startat egen label och har fått otroligt mediautrymme och bra plats och byggt upp en plattform för sin musik inför den här independent-plattan Hel i mode här nu som kom nyligen. Men jag har ju faktiskt valt en låt från samma EP. Hey. Framförallt kommer jag ihåg när jag satt i mitt vardagsrum och My Man Tinnitus spelade upp den här första gången. Till hans förtret då, eftersom han typ har pratat allt annat. Och jag bara, det här är den fetaste låten från EPN. För det är inte han som har pratat, det är Charlie som pratat Stors senaste platta. Okay. Och vet du vilken låt det är eller? Jag vet inte vilken det är. Ska vi tända ljusen här på bordet? Ja, det är det. Jag drar på de här Liljeholms ljusen. Tänd ljusen för drottningen av fucking kungen av fucking rap. Så, nu har vi levande ljus på bordet här. Får hoppas att det inte bäller in någonting. Nej, shit vad fett. Jag tänker, ska vi avsluta programmet med den här låten? Vi gör det. Så jag tänker att vi ska runda av helt enkelt. Hur var det att komma hit till gatuköket? Gatuslakt. Det var så jävla fett. Tack för att jag fick komma. Jag är jätteglad att jag fick vara med. Verkligen. Tack för maten. Tack för whiskyn. Tack för klistermärkena och den där gamla pet-kondom. Vad var det för något? Du gav mig en som du trodde kanske var gammal och trasig. Just det. Ja, ta med dig den gamla pet-kondomen hem och pumpa lika bra. Ja, det är lika bra. Kanske blir en baby. Nästa rap queen, we don't know. Man vet inte, du kanske blir nästa Cleo då helt enkelt. Kanske. Går upp höggravid på scen på Wear at West här om ett eller mycket två. Mycket möjligt, om jag använder den där. Vilket år är den där från? Typ 2000... Någonting. 11 kanske. Nej, jag vet inte. Shit. Han delade ut dem gratis, Petter, på sin jubileumskonsert. Det är också typ den billigaste sorten om man får dem gratis. Det är Lootroop och Petter vet jag gjorde egna kondomer. Det är de jag känner till. Tror jag fler borde göra det. Har du något avslutande ord, något du vill... Nej, men bara fan... Alltså, big up, shout out till varenda jävla kvinna i det här gamet. För att ni gör det ni gör. Alla som har varit förebilder, som är förebilder. Alla som kommer, alla kids i fritidsgården. Shout out till Ronna. Alla kidsen där. Alltså, nästa generation. Allting. Alltså, det är viktiga grejer. Vi förändrar allting nu. Om några år kommer det inte behövas ens ett sånt här avsnitt. Liksom. Tack för att jag fick vara med. Grymt. Stort tack för att du kom hit. Och vi avslutar med min första plats då. Tänd alla ljus med Silvana Imam. Fantastisk text, fantastisk beat. Overall bara en jävligt... Kolla, du hittade dess orden. Det är det. Låt henne prata. Vi låter Silvana berätta den här historien. Och stort tack för att ni lyssnar på det här gatuslang. Vi vill såklart, du som lyssnar på den här podden, vi vill höra vilken lista du har. Vad har vi missat för låtar? Vilken av min och Bonbons listor var bäst? Och som sagt, vi syns och hörs. Säg till spriten att jag saknar det. Säg till bäcknen komma hem till mig. Säg till mitt ex att jag saknar buzz. Säg till prästen att jag åkte fast. Säg till Stockholm inget rädda mig. Säg till din son och passa sig. Säg till din dotter och skydda sig. Och säg till folket och hylla mig. Hylla mig. Säg till pengar och regna ner. Säg till sommaren att den är sen. Säg till Beyoncé jag vill ha henne. Se till Big Gates i med pengarna. Tänd alla ljus och alla bottnar och kan ge mig all. Hänga positivt och en massa chack. Feta kossa, ny bil och en nöjespark. Så jag lever mitt liv, motherfuck all. Tänd alla ljus och alla bottnar och kan ge mig all. Hänga positivt och en massa chack. Feta kossa, ny bil och en nöjespark. Så jag lever mitt liv, motherfuck all.